Ja. Det är måndag. Jag förmodar att du har kört igång inspelningen nu då. Ja, Jag har jag förmodligen gjort. Du Det är alldeles rätt förmodat Conny. Hjärtligt välkommen tillbaka. Tack ska du ha! här strålande måndag. Ja, faktiskt. Det strålar mm. sol över nejden. Ljuset ja, det det. från är... verkligheten. Mm. Mm. Det kan man säga. Mm. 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 Det kan man säga. Ja. Oh. Det här folkbildningsprojektet går bättre än någonsin. Hur lätt oh, ja. som helst. <laughs> <laughs> Det, är fan... det rullar ju på i alla fall. Det, är <laughs> det, på, ja. nej, det kostar vissa insatser att ta sig hit men det, det tänker man ju inte på mm. nu. Liksom. Nej, nej. nej, inte. nej inte så. Det gör man inte. Och eh, ja, jag vet inte, det saknas inte att prata om. Jag tror vi säger, jag tror vi säger på enklaste sätt så här att det, det är den eh, 18 mars. 2024 och det är dags för en ny vecka och det är dags för ett Ja, och jag tycker vi börjar faktiskt med att tacka alla som hänger på. Ja, det är otroligt vilka kommentatorsfält det är numera. Det är, man, back, eller ja, baxna gör ja, man definitivt inte. Man blir jätteglad alltså. Jätteglad, mm, ja. exakt så. Det är fan jätteroligt. Nej, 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 nej. Mycket, mycket, mycket. Mycket, mycket, mycket trevligt Mycket mycket är det. Mm. Och ni ska som alltid ha det största tack för gåvor på Swish och på Patreon och för att ni fördjupade på karlnorovan.se och att ni hakar på telegramtjänsten. Ja, om vi skulle börja då. När vi har avklarat så sådär och, och, och prata om helgens bivenheter då till exempel. Det ligger ju lite i sakens natur ändå. Men man kan ju säga så här, har det har varit lite val i Ryssland men det kommer vi tillbaka till och, och så. och Det här har han det har tydligen hänt då att Vladimir eh, Putin har uttalat sig om eh, Alexej Navalny's död för första gången, rapporterar AFP. Mm. Och Putin nämner honom vid namn, alltså, vilket han annars inte gör. Vad gäller herr Navalny, Ja, han gick bort. Det är en tråkig händelse, säger Putin under ett tal där han utropar sig till valvinnare. Han hävdar också att det några dagar före Navalnys död var aktuellt att byta ut honom mot ryska fångar i väst i en fångutväxling. En idé Putin säger sig ha att han stödde. Han tillägger också att han borde aldrig ha kommit tillbaka till Ryssland. Nej, det är mm. väl kanske lite av poängen i det där. Mellan raderna skymtar det fram faktiskt så här att det är inte riktigt färdigrensat i Ryssland. Det är riktigt, och, och, riktigt, det är. Inte riktigt, riktigt, nej. Och, och det kan man nästan misstänka, ja själva Rensningen stadfästes i och med det här valet, så kan man nog säga. Och, och, och nu kommer det rensas ut och att Navalny är, så att säga, har lämnat jordelivet, det, det vet vi kanske inte så mycket om. Det vi, det, men vi håller oss det, till att han har gjort det officiellt. officiellt det... Ja, det, precis, alltså. men, mm. men, men om de här människorna då som inte riktigt är utrensade och i dagens läge på ett ganska kraftigt dåligt humör. I och med valresultatet. Ja. Så, så kan man väl tänka sig då att de kommer finna, eller hade möjligen kunnat finna det lämpligt att se till att Navalny lämnade jordelivet. Så skulle man nog kunna säga. Så skulle man kunna säga. Mm. Man kan väl säga att hade han inte dött när han dog så hade han dött ändå. <laughs> <laughs> ja, men precis. Ja. Och enda sättet att rädda livet på herr nu är väl förmodligen då att uh, ja, Jag han, få du... han får byta identitet helt enkelt. Oh. Mm. Sådär. Det kan ju vara en variant sådär. Och han är nog inte den enda i den här cirkusen. Nej, så. Och, så. nej det, det är han inte. För då, Det visar sig nämligen då att Donald Trump uttalar sig då plötsligt om det här och, och, och säger att Putin förmodligen inblandad i Navalny's död. Ja, ja. ja dock så ja. kan man nog säga att det är faktiskt. Det verkar inte alls otroligt. Och det är nog ingen lön. Den ryske presidenten Vladimir Putin var förmodligen inblandad i oppositionspolitikern Alexej Navalny's död, säger Donald Trump i en intervju med Fox News. Jag vet inte, men kanske. Jag menar möjligen. Jag skulle kunna säga förmodligen, säger Trump och är lite lätt svävande. kan man säga. Det är inte hugget i sten i alla fall. Nej, men han har bra ord för ord. Det får man... Ja, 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 ja. Precis, ja. I intervjun får Trump också frågor om varför han verkar så ljummet inställd till att stödja Ukraina ekonomiskt och militärt. Reporten frågar om han kommer att tillåta Putin att svälja Ukraina eller skicka vapen till Kiev. Trump svarar att han hoppas inte behöva välja och konstaterar att hans eventuella presidentskap är nio månader bort. Och det är en evighet när det kommer till krig och politik. Ja, som har fördärvat vår jord lägger vi till då i övertoppskanda anda. Och det är ju aldrig planerat nio månader i aldrig. <laughs> Nej! Nej. <laughs> så <är det> ju. <laughs> ja. Jag tror faktiskt Donald har en ganska stor uppfattning om vad han ska göra om nio månader. Det tror jag också faktiskt. Men, men det är sant, det är liksom det är sju månader bort i valet. Ja, ja. Och, och, och det är en hel del som ska knös in där alltså. Det mm. Mm, får man nog fan säga. Det kan man säga. Ja, och, ja. Och, och, jag vet inte alltså. Då, ja, men, de har alltså bedömer sig ha skaffat tillräckligt med skådisar alltså, som ska upprätthålla det här, då det här folkbildningsprojektet. Hålla momentet gående. Mm. För man ska säga, de, närmast sörjande och tappra Djupa Staten-anhängarna, de är nog utdöda för rätt länge sedan. Alltså. Det är inte omöjligt att det är så. Men, men folkbildningen är ju så att säga det primära i alla fall för att inte det här ska få fäste ja. igen alltså. Ja, visst, visst. Det är ju enda skyddet som finns. Så... Ja det är ju ingen större idé liksom att rensa skiten utan att tala om för folk hur det du har varit för då lär det hända igen. Mm, exakt. Har inte människor förstått det här och det kan man väl säga först och sist också. Nu, nu går man ju ganska hårt på det från amerikansk sida, till exempel på X22, där går man ju rätt hårt på det, handlar bara om folkbildning där. det handlar ja. inte om någonting annat, har aldrig någonsin gjort. Och jag, jag vet inte om de har tagit inspiration då från andra sidan Atlanten någonstans, här i faggorna. Eh, ja, och, och, och det verkar nästan som att vi har menat samma sak hela tiden här. Alltså. Ja, faktiskt. ja, konstigt. Mm. konstigt. konstigt. och, och men det är ju från det stora till det lilla naturligtvis. Det, det, det är klart att på tal om det stora och lilla där så kommer ingen mindre än statsministern till Sundsvall idag då va. Eller imorgon menar jag, på tisdagen. Ja. Ja. Är, det, är det verkligen en bra idé att ha och åker runt till skolor? Ja han kan ju lära sig lite, lite grann om rävar och han kan lära sig lite om ja, den där parken till exempel, Socialtjänstens fönster kan man ju lära sig om. Spritparken! <laughs> ja men så alltså. När så. de drar lina på <laughs> Ja, ja, ja. <laughs> Vad är väl en bar på slottet liksom? <laughs> <laughs> ja. Ja, ja, ja. ja, nu blir du alla galna tycker vi flamsar. Ja det, är sant, <laughs> och det gör vi lite men Ja. Det är ju ganska flamsigt det här. Ja men. Visst är allvar också. Det är definitivt, folk lider fan alltså. Folk ja, ja. Med, ja så det är så. Jobbat, men... Socialtjänstminister Camilla Waltersson och Ulf Kristersson ska alltså besöka ja. Sundsvall. Och under dagen ska de träffa socialtjänsten och besöka en grundskola för att prata om brottsförebyggande arbete och parkvård. kanske då. Ja, de kommer att besöka socialtjänsten i Sundsvall. Fokus för besöket är bland annat arbetet med det nyinrättade sociala förstärkningsteamet Sundsvall är en av sex pilotkommuner för projektet. Ja, ska de andra städerna i Axel Oxenstiernas städer det är också Mondro. Ja, Man vet ju inte. Nej, ja. Teamen som i Tidöavtalet Talet alltså ja, kallas för en nationell ja, social insatsstyrka. Mm, ja. Sorterar under Socialstyrelsen och ska stötta socialtjänsten i områden där kriminaliteten är eskalerat eller där socialtjänsten är hårt ansatt av att de står och drar line på fönsterblecket. Ja, jag vet ja. inte. Men, men, men det är klart att man tycker ju kanske att... Men man det får man ju säga ändå, man får ju lära sig varje dag att det finns alltid en ny aspekt att ta till på det här folkbildningsprojektet som man inte riktigt hade rä räknat med skulle mm. behöva komma. Liksom. Det är så Man inser gång på gång att man <laughs> tror lite väl gott om för många. <laughs> ja, i alla fall inte lika gott som... Eller lika... Ja, man tror lite för gott helt enkelt, så kan man, ja. alltså, så säga. Så, så kan man väl sammanfatta det. Blir, det. det blir ju så ändå, alltså, alltså. Vi har strukturerna för att samverka på nationell nivå med skola, polis, hälso och sjukvård. Nu vet jag inte om det är beslaget i Sundsvall som man pratar om då, där man har satt upp sina torkhyllor för knarket då, och, och köpt truckar också för säkerhets skull. Uh. Ja, ja, det vet inte jag, alltså, och konstaplarna blir så beruskade så de får ta taxi hem på lunchen. Hälso och sjukvård som kan behövas för att förstärka det kommunala arbetet, sa Olivia Wiksell, generaldirektör för Socialstyrelsen, vid en pressträff i februari. Det har varit på tapeten det här, alltså. Det här är ingen nypåfunnen ingen ny idé, alltså. Konstigt nog. Förutom besök ja, på socialtjänsten kommer de även att be ja, besöka en grundskola för att träffa elever i årskurs åtta. Det, det där känns lite sådär... Äh i statsministern. Liksom. Och just, ja. det, det, det känns som att det skulle kunna bli någon liten vinkel. Det kommer en fiffig fråga där någonstans. Från någon som inte ja, alltså, skulle inte förvåna mig. Alltså. Inte det minsta. Nej, faktiskt. Alltså. Ja. Och, och Rosmarie Karlsson är att naturligtvis och, och ställer en mycket impertinent fråga här direkt. Äh, har förvaltningsassistansen anlänt? Det vet vi inte riktigt. Nej, inte officiellt så kan vi säga. Nej nej, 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 precis nej. Alltså. Mm. Du, vet ju hur man gör om man ska göra ett sånt här projekt? Kommer jag på går. Mm. Man matar då med alla lagrum som finns i alla lagböcker som är berörda. Mm. Det är en bra stort. Och så spelar man det baklänges bara. Till, vi befinner oss här i det här läget. Hur, Vilka händelseförlopp måste ske? Och Hur ska de här iscensättas för att få eller skapa de möjliga rättsliga påföljder som vi eftersöker? Det, det tror jag kan vara något att tänka på att det kan ju vara så någon har tänkt. Någon kan mm. ha tänkt så. Det är inte helt omöjligt faktiskt. Ja, för det måste liksom hänga ihop och vi har ju ett jävla skit system så men vi måste ju ändå använda oss av det i den mån det går. Då kanske det inte går bara med det svenska. Då kanske vi måste ha lite internationell mm. förvaltnings mm. förvaltningsassistans. Ja precis. Mm. Det skulle det kan... kunna vara så. Det skulle kunna vara så ja. Mm. Ja, det, det, det tror jag är värt att hålla kvar lite sådär. Det är där till och med så man det kanske till och med ska hoppas på det. Ja, det kan man göra mm. om man vill. Alltså. Det kan man absolut göra. Ja, det blir, ju, det blir ju väldigt, väldigt speciellt här nu och, och så visade det sig då igår hände ju en konstig grej, men vi kommer tillbaka till den alldeles strax. Men det, ja, det var Sveriges Radio tror jag som tog upp och, om Donald Trump och det här och. Och i det inlägget som jag la upp, då, det, det, han sa då att han skulle, man, man flaggade för att han skulle då rekrytera, ja, brigadvis med folk mer eller mindre alltså för att ersätta ja, ja. rutten assistans. Den djupa staten. Den djupa staten, ja precis. Ja, det är ju nästan så vi får, jag såg Cornelia jag gjorde något, inlägg på Twitter om det, där hon mer eller mindre sa att vi får anse att det är begreppet är etablerat nu även i det här landet. Ja, faktiskt. Men jag avbryter. Ja, jo, men så kan man gå elva månader bak i tiden och då finns det ett klipp med Donald Trump och det mm. ligger som kommentar på det här inlägget. Som någon har lagt in där och, och i det klippet pratar Donald Trump om elva punkter han ska genomföra. För att hantera korruptionen inom administrationen och, och komma till rätta med det här. Ja, djupa staten-fenomenet eller vad vi ska kalla det för. Men mm. han nämner inga punkter i den här intervjun? Nej, nej. Nej, nej. Okay. Nu... nej, nej. Utan det här är gjort för elva... Men vänta, vänta. Det här är gjort för elva månader sedan och så kommer det här nu. Men, men om det nu är som jag säger då att eh, man har använt datorn för det här. Då kanske man inte på förhand ska tala om vad man ska göra. För då börjar de vidhålla en massa mått och steg och så stämmer inte planeringen plötsligt. Då måste man hålla näbben stängd alltså. Så kan det vara också. Alltså. Ja, men jag tycker det var komiskt för han, han, han skulle ju göra liksom motsvarande, inte sanning, men vi kan kalla för verklighetsdepartement istället. Okay. Som skulle skapa en beskrivning av den verklighet som har förevarit. Och, och, och sen var det naturligtvis underrättelsetjänster. Alltså alltså det, det var någon som hade funderat eller någon som hade mm. räknat på det helt enkelt. Någon som hade lite koll helt enkelt. Ja, typ kändes mm. som en dator nästan. Mm. Och, och på tal om datorer Conny, så undrar vi ju lite försynt om det möjligt att finnas andemeningar i sammanhanget nu när vi har snart 50 år sedan Abba fick sitt genombrott. Och det firas med en dokumentär som, ja, Konstigt nog alltså i, i, i jättemånga länder alltså. Vilket genomslag! Det är, men, det är väl inte konstigt? Jag menar var ju globala. Jo men det, dokumentären kommer att sändas i 15 länder och ha premiär på SVT lördagen den 6 april. Ja. Mm. Märkligt. Waterloo. Ja men lite så va? Lite, lite så. Lite så är det ju. Mm. Svenska musikundret. Brevduvor och telegram. Vi får väl se att det är leder, men ledas kan det ju. Och det är inte bara klangjubel och... Nej, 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 det är inte det. Och ännu mer konstigt är ju det här att, och det kommer nu alltså, och som ni har noterat då, antar jag, i övrigt, förutom allt som vi sitter och ältar om så, så har ni naturligtvis noterat det här med att man har alltså öppnat på något vis så att det kommer att vara möjligt att, ja, så att säga, stämma Twitter i USA, eller så att säga Facebook i USA. Mm. Och, och, man kan väl tänka sig att man redan från början, som jag har sagt flera gånger nu i rad här, att eh, man har nog inte glömt själva så genomslagskraften på Facebook. Det tror inte jag alltså. Nej. Nej. Mm. Äh. Och för nu visar det sig att ungdomarna återvänder till Facebook och, och, och för att spara pengar. De, de är mer allvarsamma då i de här grejerna. Mm. Så, så då börjar folk återvända till Facebook. Och, och ungdomarna alltså. Mm. De blir häpnadsväckande nog äldre kanske. Jag kan vara det också. Mm. <laughs> bara den grejen liksom. Ja, bara det kommer ju som en överraskning för många. <laughs> ja Mm. Och då, då är det ju så här då, vadå stämma i USA? Det verkar lite krångligt, dyrt och dumt nästan. Mm. Men, men å andra sidan så måste det ju på något vis, bli, och då kommer det kanske möjligtvis vara en fördel med den här förvaltningsassistansen i den meningen. Mm. De kanske kan vara behjälpliga i något form av förvaltningsärende. Man vet ju inte. Kanske, kanske. Ja. Men, men det som vi skiljer oss som land ifrån alla andra länder. Det är att vi har alltså en rätt så rejäl andel av Facebooks serververksamhet baserad i Luleå. Tack Maud Olofsson. Mm. Det har vi. Ja det är ju lite speciellt. Och det är inte många länder som har det. Nej men man kan ju säga så här om USA nationaliserar Facebook då. Mm. För, för det är ju lite grann det här med TikTok, Storm bygger på det. Mm. Och, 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 och jag vet inte, för svensk vidkommande, ja, vi, vi kan ju tyvärr inte göra så mycket annat. Det är ju en, en vi kan ju i alla fall säga så här, vi kan ju nationalisera Facebook i Sverige i alla fall. Kan vi. Kan vi. Mm. Och, och man vet ju inte, någon kanske ha tänkt på de här sakerna. Det är helt omöjligt är det nog inte. det. Här. Nej. men en nej, nej. har gjort det kanske en dator har gjort det. Ja men till Man exempel. Vet... Jag flaggade upp till det lite. Det behöver inte vara någon som är så illasinnad och dolsk. Ja i, i luber, sinister Jag nej. vet inte vad liksom. Mm. Nej, det kan vi Som, kan vara du, vara som ganska... du är alltså. Ja. Som jag. <laughs> nej men det kan vara ganska neutral part, och ja. Det är inte jag. Mm. Mm. Ja. Och, och ja förekommer bedrägerier där på Facebook. Det finns många bedragare som besök, försöker be om personlig information och skicka meddelanden om föremål. Eh, så akta dig för det. Men, men ska det vara så? Ska inte den där hållas ren? där. Vore inte det är det bästa, liksom, att det var ett kommunikations, eller en kommunikationsplattform för allmänheten till exempel? Mm. Då kanske man inte ska ha så mycket dolda profiler heller? Det är också vi har ju varit inne på de där grejerna förut. Mm. Det där med anonyma profiler på internet. Mm. Mm. Men det är konstigt att de är alltid är så konstiga. Ja. ja. <laughs> Mycket märkligt. Ja. Mm. Och ja, jag vet inte. Jag är ju ofta inne numera, nu för tiden på den här kvinnliga rollen, roll genushistorierna med kvinnan och kvinnans roll och i mm. samhället. och ja. Jag har väl varit inne och lite grann och tafsat på kvinnlig sexualitet och grejer. Och häpnadsväckande nog här nu så kommer då i Svenska Dagbladet faktiskt. Mm. Ny forskning som visar att övning ger bättre erektionsförmåga. Och det här är någonting som har med muskler att göra. Tänka alltså. sig. Ja, och, och, och man kan sammanfatta, och utan att läsa upp hela den här långa då. Men, men den är liksom, lustigt nog så är det samma gamla vanliga jävla tema. Så. Och det är, det är ett, 100% säkert säker att bäckenrotationen, ett tippat bäcken, ja, skär av blodtillförseln. Det är jättesäkert och alla killar som betvivlar det jag säger kan försöka känna var eh, könsorganet börjar någonstans och, och om det finns någon benkant på vägen framåt ollonet där någonstans. Så om man tippar den där framåt tillräckligt långt så kan man nästan räkna ut att det där blir inte så lyckat. <laughs> uh -huh. uh -huh. mm. Man kan säga att rörligheten i lårbenen är viktig i det. Rotationen på lårbenen, är jätte, eller förmågan till rotation på lårbenen är jätteviktig. Mm. Det är jättesvårt här. Och vet ni vad? Vet ni var det börjar någonstans? Jo, det börjar i bröstryggen när det börjar hänga där uppe. Det också! Har man mm. sett! Men det finns någonting som börjar innan det med? Eh, ja. Ja, det gör det, alltså, det, är det är så, ju. Det är ju det det startar. Liksom. Ja, jo, så, så, kan man, så kan man ju säga. Så kan man säga. Och, ja, det är därför det blir ja, gamnack, cykelrygg och betongkeps. Och, och hela det här då. då. Och, och, ja... Det är det gamla vanliga helt enkelt så du behöver inte fördjupa sig mycket det. Mm. Ja, nej, nej, det är det gamla vanliga, se till att människors kroppar inte fungerar så bra ja. som möjligt. De, ja, Håll dem mm. sjuka och, mm. och ja, i lägre ja. vibrationer, kalla det vad du det. det är ju som du har sagt mm. så många gånger, fan, när det har blivit en idé att tjäna pengar på människors sjukdom, vad kan tänkas hända? Ja. Hur kan det ta vägen? Alltså? Ja, men lite grann. Ja. Och, och sen är Passikivi i farten då. och jag vet <tattattat> inte. han gått i pensionen? Nej. Det ju. Jo, men det blir ju inget innan det här. Det, det kan man ju tänka sig. Alltså, någon måste hålla grytan kokande va? och det ja, är visst, då. Så är Så det. Och, och det här är en lång och ja, traditionsenlig artikel från Joakim Passikivi. Den innehåller inga jättestora nyheter eller omvälvningar alltså, utan han är, han är Joakim Passekiv överstelöjtnant och lärare vid Försvarshögskolan för att ge hans argument legitimitet. Alltså. Och han påpekar att tankesmedjan även tidigare flaggat för stor rysk offensiv och fått fel. Och han beskriver ISV som stundtals alarmistiskt, men håller med om att Ryssland har haft medvind den senaste tiden. Ja. Vad var det Passe Kivis chef så när han fick det här jobbet? Han var prydligt klädd eller vad fan? Ja men det var ju så. Ja. ja. Då så. Och, och på hela taget så, så vet jag ju inte liksom. Han ser inga förestående tecken på nu ukrainsk kollaps. Och, och om man ska se det i ljuset av vad de här andra håller på med nu Vladimir Putin och Donald Trump. Och hur man ska hantera Xi. den djupa staten och Xi Jinping och så vidare. Vi kommer tillbaka till dem också. Då, då får man väl, ja någonstans, ja tänka sig att det ska nog inte bli någon kollaps än helt enkelt. Nej, för då har det redan varit. Man kan väl säga kollapsen kommer när den ska komma. Det, det kommer den att komma så. ja, precis. Alltså. Ja, men nu, ja, mm. Det är inte så att ukrainarna står med helt tomma I i än där. Och utan ja, förutsättningarna att få mer. Ja, då ja. bygger ju upp en egen försvarsmaterielproduktion också säger han då. Men visst, det är ju inte en munter situation utan amerikanskt stöd, säger han. Det är det ju inte. Nej. Det finns en möjlighet att det blir farligt i sommar om Ukraina inte får tillräckligt med stöd och uh, ryssarna fortsätter, eller kan fortsätta som de gör. Mm. <laughs> det kan man ju säga, det är lite priming alltså. <laughs> ja, det är laborat. priming har var inte varit annat hela det här året här nu i, ja. i Ukraina. Liksom. Ja. Och, <laughs> och, återigen då, lärare utbildas efter larm om barns motorik här i Sverige och det är, är neuromuskulär intelligens då det handlar om i vanlig ordning och den verkar gå ner då hos barn. Häpnadsväckande! Ja, när det står så är det att vissa elever kan alltså inte slå kullerbyttor, knuta en knut eller klippa råk med en sax. Och Då är inte finmotoriken sådär. Nej. Toppen, nej. Jättekonstigt alltså. Uh -huh. Och det är nog svårt att ha en schysst finmotorik om inte grovmotoriken fungerar mm. någorlunda. Ja det, det kan man säga. Det börjar ju någonstans liksom. Ja, det tror jag inte. Ja. Ja det verkar ju jättemärkligt helt enkelt. Mm. Ja. Det, ja. Men när alla platser tog slut och fick upprätta en väntelista. Det verkar ju finnas intresse för hur det eller Ja vill, det kan man väl säga. Det verkar, alltså. ju, ja, då kan man dra en liten slutsats att folk kanske börjar. Börjar ana att det är ja. något som är tokigt. Ja precis mm. alltså. Det kan man väl säga. Och om vi hoppar tillbaka till USA då så, så är det ju liksom eh, det är ju ett riktigt teaterstycke alltså. Oh ja. oh, Otroligt ja. alltså. Och det handlar om opinion. Mm. Har man en med sig kan man göra vad som helst, har man en emot så kan man inte göra någonting. Det är så. Mm. Det är så. Och, och den som påstår ja. att det inte har sagts ifrån den här kameravinkeln tidigare, den vill jag påstå och ljuger. Ja. Mm. Och just när det gäller opinionen, man, man kan ju stanna upp lite och tänka, vad har vi sett? här nu, de senaste tre plus åren sen Biden mm. tillträdde? Mm. Och har vi sett de senaste sju plus åren sen Donald tillträdde? Mm. Vi har sett massa saker som världen aldrig har sett förut. Mm. Och det är uppe för bedömning i folkets domstol, opinionen, mm. mänskligheten. Det är den. Så är det. Så är den. Och det byggs ja. alltså opinion för så när det väl blir dags att skyffla det ordentligt, då är det inte många människor som säger nej. Utan de flesta mm. som bara gör vad som måste göras nu. Mm. Det är det de siktar på helt enkelt. Och ja. Måste ja. Och, ja man vill... och vi är på väg. Ja, absolut ja, mm. precis alltså. Och ja, men, men eh, lite märkligt är det då att man kan ju många tycka då i alla fall det här, det här med eh, Nathan Wade och, och Fanny Willis då alltså. <laughs> ja. Och den som inte anser att det är rötet i systemet när sånt händer, den är ohjälplig bara. Om man ska säga så om man angriper logiken i det här eller ja, ifrågasätter logiken i det här. Det logik. <laughs> Nej, man, men man kan väl säga så här om det är så att den amerikanska konstitutionen ska antas vara gällande och den ska försvaras befolkningen ska försvaras och konstitutionen ska försvaras som militär. Mm. Ja. Då, då, då kan man ju säga så här, då måste det ju på något vis inkludera att an, man, man får helt enkelt ge sig på andra länder som på något vis äventyra den möjligheten. Man har liksom... Man precis. Och Sen får man ju då naturligtvis från andra länders sida och internationellt håll får man ju bedöma då, är det där rimligt att man gör på det här viset överhuvudtaget. Eller är det liksom helt galet? Det är väl inte vår sak här i Sverige och vad USA gör. Men Frågan är om inte kanske det har varit så att några enskilda dragit nytta av det här spelet som man har kunnat utsätta USA för. Det är, väl... det är inte frågan. Nej det är inte frågan, Nej, Jag har du alldeles rätt i. Jag tänkte inte... Det är svaret! Typ. Ja. Ja. Och, och det är klart då att och, om det är möjligt i det svenska rättssystemet. Att den situationen kan uppstå utan att det blir några typer av påföljder för de individer som drar den här enskilda nyttan. Då får man nästan acceptera det att andra länder tycker inte att det är särskilt rimligt. Att de ska lida, att de ska dö, för att enskilda nyttomaximeringsintressen i Sverige ska tillskansa sig massor med tillgångar och makt mm. Mm. på deras bekostnad. Det, jag, tror det, jag tror inte det är bra. Alltså. Nej. Nej, det är dåligt. Ja, det, det är lite och de som kommer på att det är så det fungerar, de kommer att tycka att det är dåligt. Ja, ja. så är det också. Och det handlar om att få människor att förstå det. Och ingenting det är ju annat. precis det, det handlar om opinionen alltså. Det är bara det och det är egentligen bara upplysning om verkligheten. Ja oh. Så det, det är ingenting annat alltså. Mm. Ja, ja du, det går alltså, ju ändå att lära människor att tänka och så. Det enda du kan göra är att presentera verkligheten ja. så rättvisande som möjligt. Ja, det är bara det. Det, det finns är inget bra. annat. Ja, det är ja. ja. Och ja, man, man säger på, från amerikanskt håll i alla fall att en majoritet nu förstår vad som händer. Och, och det kanske är en majoritet, det vet inte jag. Men uh, det, det bör... Det då, då, nej, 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 absolut alltså. Och och man, man, börjar, man börjar förstå då vad den djupa staten egentligen innebär. och, och vad, vad, När de uttrycker någonting eller deras talrör, eller vad, vad heter det på de mm. gamla båtarna, när, ja, när de låter om någonting då, då vet man ungefär vad som är görningen. Mm. Faktiskt. och det betyder alltid tvärtom i alla fall. Och det är inte liksom ja. sådär jättekomplicerat. Och det är ju som vanligt när folk, Men man väl har sett saker och ting en gång så mm. har man gjort det och sen Mm. Det igen. Hela tiden. Det går ja, inte att jag... göra det osäkert. Inga insikter kan göras osäda. Så är det. Ja. Och det blev ju liksom, det blir ju ingenting med någonting juridiskt där egentligen utan det verkar ja. som att rättssystemet är rätt så genomkorrumperat. Då kan man väl återigen dra den här analogin men hur kan det då möjligen vara i Sverige? Nej <laughs> ja, men Sverige kommer nog bli det enda landet där faktiskt etablissemanget och tag i sig själva och arresterar sig själva och lagför sig själva. <laughs> <laughs> Nej och det är ju också när man väl har förstått hur genomkorruperat det är och man förstår då liksom att etablissemanget kommer aldrig att åtalas. Då återstår bara en enda sak. Ja och då har vi tacknämligt nog ett sånt här DCA-avtal och dessutom med ett NATO-medlemskap i ryggen också. Jalina, vi har både ja. hängslor och livrem. Ja. <laughs> För nu lär vi inte komma undan det. Nej, exakt så. Ja. Tack och lov. Ja. Ja, ja, och... det, det ju. Men, men det är väl som Donald Trump säger också. Där. Det är nio månader det låter väldigt lång tid. Alltså. Det gör det. Och det är lång tid i de här sammanhangen. Han har ju mm. helt rätt i vad han säger. Alltså, I krig och politik kan det hända massor på nio mm. månader. För det har de planerat att det ska. Mm. Mm. Ja, men så alltså. Och, och, men det är bara sju månader kvar till valet ju. Mm. Mm. Och då måste ju så att säga, den kritiska massan av förståelse var vara etablerad. Mm. Annars är det inte mycket bevänt med det där valet. Nej, nej, nej. nej, nej. Det, det, alltså, och, Om den inte är etablerad då och sen så kliver militären i då och så vidare. Ja, då, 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 då blir det liksom lika illa ändå då? Mm, då blir det upprört och oroligt. Mm. Och, och så vill vi inte ha det. Nej. Det, det, det känns ju lite grann som att det är flaggat på sina håll för att det kanske händer lite tidigare eller rättare sagt att valet inte händer när det är sagt. Mm. Mm -mm. Absolut. Absolut. Eller möjligtvis kan man ju bryta tågordningen då att valet måste genomföras och dit är det sju månader under Militär kontroll, ja. eller ja. Att de kliver in öppet. Upp. Ja, ja. Ja. Mm. Ja. Vi får se helt enkelt hur det spelas mm. ut. Ja, mm. jag vet inte. Ja. Och de här migrationsrörelserna är ju en ja, En soppa som har hållit på en stund. Nu, alltså. Så kan man, man, så... man kan till och med att man, bara det att det etablerats politiska partier, alltså egentligen enfrågepartier. Mm, mm. Som bara handlar om invandringen. Ja. Och de adresserar aldrig monetärmekanik och härskar och en söndra. För att inte tala om själslig utveckling. <laughs> det kan de inte ens stava till. Men du, när man har knätofsar som främsta argument för den utveckling, eller utvecklingen. Ja. Nej, ja, ja. Men så liksom. Ja. ja, livet på en pinne med knät också. Mm. Ja, och hur, den här barbecue killen där alltså. På ja, Haiti. Det, ja. ja, precis. Ja. Ja. Vad gjorde de där på den ön? Ja, nu har vi sagt det 77 gånger så det, ja. Ja. det, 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 går, det går, går mot barnhandel alltså. Ja, ja det det har varit en hubb. Och vi har en statsminister, vi har en, har en, en statsminister som har, jag har varit inblandad i det här. Ja. Hur ser omvärlden på det där tror du? De jublar. Eller hånskrattar kanske. Nu ska de få de färdiga jävlarna. Ja, om, om de nöjer sig med honskratta så är jag nöjd. Ja, det kan jag väl säga att jag är också faktiskt. Mm. Ja och invånarna på Haiti kan ju möjligen börja tänkas ta fram... Det är ju samma sak så, som i de ostindiska kompanierna, mothandelspartnerna till de osinska kompanierna mm. i Kina. Ja, ja, ja. De kan ju ha do dokumentation då, så kan ju till och med finnas japanska dokument på saker och ting. Vem vet inte alltså. alltså. Ja, äh, äh. Någonting som är lite intressant med Haiti nu i alla fall, det är ju att han den där BomberQ-gubben, han är ju inte sådär jättepositiv till Biden. Nej, det är han. Han säger ju en massa saker sådär att... Mm. Uh, ja han, han är nästan hotar Biden till mm. Ja. ja. Men du inne på det att han inte omtyckt så såg jag att det är niger någon som kastar ut fransmännen. Så de är på väg att kasta ut jänkarna också. Man... Ja men se där. Det... Militären. Ja. Konstigt. Han tyckte inte alls ja. de skulle vara där. Ja. Mm. Jaha och ja det här var ju rätt många valsedlar i valet 2020 som var Behäftade med fel. Ja det var mer än två. <laughs> ja två miljoner till och med. Ja, ja. om mm. ni liksom. är ja. Konstigt. Mycket mycket konstigt. Men man får ju säga det att det sensationellt stor teater som är iscensätts. Ja, ja, det, alltså, det, ja. och, och när USA, när Vita huset går ut och klankar på Rysslands val. Mm. Att det inte var säkert. Mm. Nej, och Biden. Jag vet inte vad jag ska säga. Liksom. Nej, det Aj, vet inte jag är det, det är bara att jag Jaha, så är det nu. <laughs> Jaha, och Södra judoklubben har förlorat sin äldsta medlem ja, så. Solveig Malmqvist-Bennerström. Mm. Eh, ja, den första damjudokan i, de i Sverige i alla fall, mm. på den nivån. Och vi beklagar naturligtvis sorgen. Det är Alexanders klubb alltså, tillhör hon. Så var någon som uppmärksammat det. Tack för att ni uppmärksammade det. Mm. Och sen har vi då det här TikTok förbudet du kan bryta mot yttrandefriheten och då lär prövas, säger man i Omni. Och, och det är klart. Det här är väl inte så där superpopulärt på alla håll eftersom en del kan ju räkna ut vad det här också kan komma att tänkas innebära framgent. Alltså. Mm. Ja, konstigt alltså. Tvångsförsäljning. Ja. Ja, eller förbjudas helt då. Mm. Ja, det går ju alltså alltid att nationalisera det där. Det går inte att säga så mycket om när du har man kommit så långt att man utgör ett hot mot Nationella system, systemskicket i ett land. Ja, ja. Då kan man ju säga att då har man ju samtidigt förverkat sina rättigheter och verkar därför det. Ja. Det, det tror jag så. faktiskt alla i det landet är med på. Ja men det borde väl, borde väl inte vara så. Ja. Men, men man är, blir ju samtidigt lite... Ja. Hur kan, det gå, hur kan de gå på det här liksom? Men ja, jag vet inte. Mm. Mm. Ja Jättespeciellt alltså. Och sen kommer Maria Sacka då, Mm Hon, hon är uppe... Om... Ja... Konstigt ja, hon, alltså. Hon, hon, hon drar ju upp det, det med Kate Middleton där. Middleton, ja mm. Och de, kungahuset har ju tydligen uppenbara problem att producera något nytt material med henne. Foton mm. eller jag mm. ja, Till och med svenska, kung svenska kungahuset var också uppe i det sammanhanget. Ja, det ja. var någon prinsessa som var på vift va? Nej, det var ju en bild på kungen där. Och, och samtidigt såg drottningens ena hand ut som den tillhörde Franksteins monster. Liksom. okej det Då anspelade man på det här med Middleton då. Okay. Och, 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 och saken är väl den med Middleton och, och e, prinsesser överlag alltså. I, I de här sammanhangen. Att ja... De är ju som små satsmanfönster allihopa eller det Ja, hur, ja hur, hur, hur. <laughs> det kan man säga. Har man tillgång till deras ekonomi liksom så... Mm. Har man tillgång till drottningens skuggbanksystem. <laughs> Eller, ja, är det kongen, ö, off offshore, eller? offshore banksystemet i alla fall. Eller, ja, och, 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 och det kommer vi tillbaka till också det här med Caymanöarna och så vidare. Mm. Jättekonstigt. Mm. Mycket, mycket märkligt. Ja. Men var det, var det inte våran prins, vad heter han, Carl Philip? Var det, var det, inte, han, var det inte hans damar, prinsessa som åker. Sofia ja. Som ingen hade sett på tåg, eller, ja, jag vet ja, tag. Men hon, hon är ju kompis med, med Barbro. Ja det är hon. Hon känner Ja. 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 Hon är Barbros finest. ja Ja. Ja. Ja jag vet inte faktiskt. Nej man kan väl säga arrangerade äktenskap och ingått förut i de kretsarna. Och så mm. det Jaha och sen har du delat en länk om att man har skjutit skander på, på legoknäktarna. Ja. Ja. Har gjort. Mm. Har styggt gjort av dem. Ja, näsvis gjort alltså. Ja, verkligen. Oh, oh. Och sen vidare, ja oh, det handlar ju lite om Odessa och det också. Mm. Ja. Och den som tror att Ukraina ska behålla det, tror Ja, det. Oh, det kan man väl nästan tänka sig. Mm. Det, är väl, oh. det är väl det som Paasikivi att Ryssland planerar. Stor en stor offensiven, Ja, <laughs> oh, oh, precis. Exakt. Ja, men om man nu redan kör en storskalig eller fullskalig invasion eller vad är det de kallar det? Fullt ja. krig, och så, och så är det ser lite olika varianter där. I ingen term står det någon gammal taktik eller strategibok som jag har läst. Okay, yeah, yeah. Uh -huh. Fullskalig invasion är det. Om man nu uh -huh. har en fullskalig invasion redan på gång, hur kan man då planera en stor Men när, när, när blir invasionen fullskalig? Bra fråga. Jag menar, när är den mindre skalig och när är den fullt <laughs> Jag En fullskalig måste ju mätas i förhållande till resultatet och då är det så att säga när mm. invasionsföretaget är, är, igångsatt så är det en operationstid på det där och sen är det slut och då är det invaderat. Mm. Då är invasionen Visst. ett faktum alltså så, och mm. genomförd. Men en fullskalig invasion det är ju liksom en... Ja, det är ju någon... Språkligt det är något mycket märkligt. Kan, det vara, kan det vara tanken kanske? Det kan det. Det kan faktiskt inte vara något annat. Den där det var, retoriken är retoriken för att folk ska kvickna ner. Det är bara så. Ja, och ukrainska energiministern Ja, ja, ja han, han, det, är det blir inga nya. Ja, ja, här blir ja. det och ryssarna säger att de vill gärna sälja gas därigenom. Men, men ja. tyvärr så vill inte Ukraina det och då blir det ingen ja. gas för Europa för Nord Stream i Nej, ryssarna kan ju inte tvinga dem för de har ju inte lyckats med sin ja. fullskaliga invasion ännu. Nej, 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 eller hur? Ja. Det är ju det konstigt det där alltså. Ja. ja, Det är inte lätt att vara skithuggande svensk nu. alltså. Nej, nej. Och, och, och som sagt, Vladimir Putin har då öppnat dörren för de kommande sex åren alltså. Mm. Av presidentskap. Och ja, vad förväntar sig då omvärlden eller den globala, globala södern då? Av det här tror. De tycks mm. ju i alla fall vara mera inriktade på liksom Ja, sin egen utveckling, sin egen kulturella integritet skulle man nästan kunna säga. Ja, de verkar jävligt intresserade och samarbeta med människor som inte talar om för dem att så här ska det vara på olika sätt. Mm. Ja, men jag, det, det tror jag är ett bra sätt att uttrycka det Och jag tror de flesta människor är intresserade av det på det, just det mm. sättet. Ja, ja. Faktiskt. Ja, men det jag tror jag också faktiskt. Ja. Och, och nu säger man ju så, så här från rysk sida i alla fall att eh, Ryssland stöder då den här eh, globala söderns ovillkorliga idéer och tankar kring det här alltså. Och, och de tänker inte intervenera i några regimskiften eller sanktioner eller eh, lönnmord eller militära eller ekonomiska förehavanden här. Och jag vet inte, är det fel tycker du? Nej, och gör ju inte det vet du. Nej. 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 Och, och, och... Det verkar faktiskt som att Ryssland vill de, de göra business och de mm. gör det utan monkey business. Ja, och Ryssland, då, Ryssland söker det? inte efter, efter proxys då för att eh, genomföra sin egen agenda och sin, för sina egna nyttoskapande syften alltså. Nej, i, i, till skillnad från USA säger man till och med ett fräckt näsvist alltså. Och, och man har inget CIA då och ingen sån struktur. Nej, ingen, ingen CIA-struktur. Nej, så, som Utom liksom finns i andra länder. Vad jag vet inte, jag, vi har sagt det tror jag en gång. Jag tror... Och du då. såg det någon gång. Alltså, vad ska vi med dem till liksom? Mm. Det var precis efter valet där 2016. Det är ju två år sedan alltså. Mm. Och hur svårt ska det vara att förstå vems ärenden Eller underrättelsetjänster är går? Eller har gått? Eller, ja, har gått ska vi säga. Eller har skapats för att gå? Ja, alltså, var kommer de ifrån? Ja, fanns de bara en dag där? Ja, bara så här, Helt plötsligt blev det länder och alla skaffade en underrättelsetjänst. Ja. Så det så riktigt. Nej, det <laughs> tror jag inte. Nej, jag tror det stod en massa såna här underrättelsetjänster ut på ett fält någonstans. För, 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 Någonstans i Västfalen 1648 ungefär. Alltså. I krutröken. <laughs> ja. ah, ja, krutröken och dimman skingrades alltså. Där stod mm -hmm. de. ta Underrättelsetjänsterna. Ah, nu kör vi boys. Va? Ja. Yep. Först in med demokratin vi... och här kommer vi. Efter det va. Ja, visst. Nu, ska Sen, vi nu, ja, nu är vi klara med det här. Nu är vi med bank allihopa. Mm -hmm. ja. Ja, ja. Mm. Ja, ja. Det är ju sån. det är. Ja, jag vet inte. Det, det, ja, och, och, och de här Globala Södern då, de verkar ju liksom ha en känsla för att de vill vara mer oberoende kanske än vad som har varit gängse tidigare då. Mm. Ja, jag vet inte, det skulle låta lovande där, men det, det kan ju vara helt fel. I svenska tidningar står det ju inte sådär. Liksom. Nej, de skriver mm. faktiskt ingenting åt det mm. hållet. Vad jag har Konstigt nog. Äh, det, det, håll, det håller på att hända en massa saker bakom kulisserna här. Alltså, som som är, är, är lite speciella måste jag säga. Och, och det, det är väl så att det här landet ska enas också. Och då får man ta vad man har som Cajsa sa. Men, men jag är fortfarande lite tveksam till varför. Ja, man gör som man gör alltså nu. Men, men nu är det, vi får se helt enkelt. Ja. Och här kommer en grej från en svunnen tid alltså. Och den publicerade idag. Alltså, det handlar om Ericsson och det handlar om industrispionage. och... och nu har yppande förbud och stora delar av sekretessen släppts kring spionhärvan på Eriksson där en detta anställd dömdes till åtta års fängelse för grovt spioneri för Rysslands räkning. Ekot kan berätta att den information som den ryska underrättelsetjänsten specifikt var ute efter var detaljerad teknisk information om hur man kan avlyssna svenska mobilanvändare och störa ut det mobila bredbandsnätet. Informationen som är utplockad var framförallt kännlig om man ville skada och manipulera systemet eller avlyssna säger Runar Viksten, tidigare chefsrådman vid Stockholms tingsrätt. Kan och... du bara förstå hur fan de har burit så åt? Ja, inte bara det. Det kommer en massa annat som inte står i den här artikeln här strax. Se. Det var i slutet av 2002 som en man greps på bar när han skulle lämna över topphemlig information från sin tidigare arbetsgivare Eriksson till, till en rysk underrättelsetjänstsofficer eller ja, officer, ja, med, med hjälp av två anställda på Ericsson hade han samlat på sig och lämnat över stora mängder information i utbyte mot pengar. Efter att Säpo kom med dem på spåren fick eh, Gösta Lämne som var teknologichef för radio inom Ericsson i uppdrag att i hemlighet övervaka vilka dokument som plockades ut. Mot eh, slutet började de dyka upp riktigt känsliga saker värda stora belopp och sånt som försvaret tyckte var anmärkningsvärt och också berätta. Totalt handlar det om 2700 dokument. för tillslaget hittar polisen även bland annat personsökare för kodade meddelanden, en kalender med mötestider, beställningar på specifika Ericsson-dokument som den ryska underrättelsetjänsten ville ha. Tänk att de visste vilka det var också. Ja. <här> det fanns beställningslistor där man hade antecknat vad han borde titta efter och vad han skulle uppmana sina underagenter att leverera, säger Runa Viksten. Var det specifikt sådana uppgifter som skulle skada Sverige som efterfrågades? Ja, absolut, i och med att 3G-tekniken skulle komma att användas brett inom hela totalförsvaret, säger han. I tidigare hemligstämplade dokument kan man läsa att dokumenten bland annat handlade om systemets och nåders upp byggnad, drift och övervakningssystem, abon abonnentregister, transmission, gränssnitt och kommunikationssystem. Vidare fanns, finns dokument om till exempel Bluetooth, IP-teknik, trådbunden beredskapsaccess och så vidare. Det fanns avancerad information och dokumentation om hur man optimerar och driver systemet. Alltså mycket avancerade detaljer säger Gösta Lämne. För som del uppskattade de potentiella skadorna till miljardbelopp om informationen hade spridits. Ja, jag ska ta resten på ett styck. Försvarsmaktens menbedömning omfattas fortfarande av sekretess det är inte ett dugg konstigt skulle jag säga. Men informationen hade kunnat användas för att förstöra exempelvis markstridskrafter i, i, i krig, tåg och flygtrafik, kärnkraftverk och annat. Det hade, det hade, spioner, spioneri, hade inte stoppat i tid hade konsekvenserna kunnat bli allvarliga, säger Runar Viksten. Till saken hör så här att man kunde i Stockholm köpa avlyssning på andra biltelefoner sådär nummer. Mm. Man kunde ta ett nummer och så kunde man gå till någon som så kunde man få de här ban på band eller på cd-skivor. Okej, okay. man fick dem mm. utbrända till något ah, Ja. Ah, ah. Schysst. Mm. Det var jättekonstigt. Var det moms på de tjänsterna? Nej. Äh, äh, nej, det var det inte. <laughs> Okej. Okay. Ja, hade inte f nej, Nej. Ja, och hade inte Säpo fått upp ögonen för att det här underrättelseofficerarna drev agenter i Sverige hade verksamheten kunnat fortgå. Men det kanske redan var klart då. Det är inte helt jävla omöjligt. Ja. Nej. Nej. Som sagt det här har de motverkats länge. Mm. Mm. Och jag hade väl någon gång vid något tillfälle där en diskussion då med, med Ja, kriminalunderrättelsetjänsten noga räknat. Hur fan det här kom sig liksom. Mm. Okay. De var inte inblandade i det där på det De hade liksom ingen riktig kläm på det där. Mm. Äh. Nej, det är ju inte någon jag, jag, jag kände väl någon som jobbar inom och telesida eller telekrigssidan. Jag kände ett par stycken noga räknat till och med. Mm. Och, och, det här var liksom flera bottnar i det här. Konstigt nog alltså. Ja. Konstigt. Det var mycket som hände över den tiden, kan man säga. Men jag tror ja. nog någonstans att inuti de här svenska strukturerna fanns det någonstans, förmodligen rätt högt upp, en medvetenhet om den saken. Troligtvis, ja. Mm. Och det är inte så svårt att resonera, då har vi det här igen med att det här är långa tidsperspektiv. Mm. Infiltration funkar åt bägge håll. Ja men lite så va. Inte bara lite, det är väl lite så. som härska genom söndring. Går both, both ways liksom. Men så, det känns ju så. Mm, och det är i hög grad så. Mm. absolut. Och det är alltså jag igen, jag säger som du har sagt någon gång också. Ju, mer, ju längre tiden går desto mer övertygad blir jag om att vi fan har tänkt och planerat och mm. fixat och ja. fixat och donat. Under ja. lång tid. Mm. Så. Ja och där är skadad förmågan att eh, leda över hela fältet. Alltså det här, mannen som blev dömd för att ha nekat till brott men dömdes till åtta års fängelse Ekot och sökte honom utan att få svar. Vad konstigt. Mm. Det kanske inte är läge att berätta ändå. Så skulle det kunna vara. Då. Det kanske är där ska locket ligga. Mm. Det finns många idag som skulle kunna dra slutsatser av den informationen. De inte all, som jag. inte alls är överensstämmer med vad mm. de har tänkt sig tidigare har verkat gällande. Och det är, Och det är kanske för tidigt för det. För det är som Donald Trump säger. Det är evigheter med nio månader kvar. Faktiskt. Det kan vara sånt som inte ska berättas ännu fortfarande. Oh, en sån här mm. artikel kan helt enkelt ses som ett bete. Ser man som... Mm. Vi får se. Ja. Och alla tappra patrioter då som eh, flyttar utomlands för att stödja landet och de blir kvar här hemma och kämpar med problemen. Ja, jag vet inte. Nu visar sig att bidragsfusk bland utlandssvenskar Ja, och, och förra året polisanmälde Försäkringskassan fusk för en miljard kronor, med en fördubbling på ett år alltså. Och det handlar om stora belopp, säger herr Falk på Försäkringskassan. Det gäller personer som antingen är bosatta utomlands eller som vistas utomlands under längre period därmed inte har rätt till bidrag och förmåner. Bland alla utredningar som Försäkringskassan gör är det den kategorin som kostar samhället mest pengar. Vad konstigt! Ja, Tänk alla som tycker liksom heja Sverigedemokraterna fast de sitter i Thailand. Ja och fast och... så är ju många Sverigedemokrater nu som kommer ta det här att ja, ja men det är ju alla de här invandrarna som flyttat hem igen som broser oss. Ja ja. Mm, ja ja, ja, men det argumentet det är ju givet ju... mm. att det är. Däremot, däremot skulle jag också vilja lägga till då att det kan ju vara så att det är det ska säga, svenskar men det kanske inte ens är fysiker. Mm. <laughs> Kanske inte ens i fysiken. Ja, mm. Det kan man ju mm. tänka sig. Det kan man absolut tänka sig. Mm. Jag tänker Så, ja. med det. Du gör det alltså? <laughs> <laughs> Okej, okay. Det var ju bra att du klarade ut det. <laughs> ja, fint alltså. ja, vi eller alla de här brotten trots att det är svårt att göra något åt eh, konstigt. Ja, det. Konstigt, jag är ju inga fysiker det är svårt att lagföra dem, det är helt säkert. Det är också mm. svårt att få tillbaka pengarna eftersom personerna befinner sig utomlands eller kanske inte ens befinner sig. Nej, exakt, kanske inte mm. ens. Befinner <laughs> de befinner sig ja, i en värld av ettor som noll. Ja, annars finns de, de inte. Så, nej, nej, de är som drömkonfetti. <laughs> ja, och, och sen ökar vi då takten lite grann här nu då, och, och konstaterar att super-duper-surprise liksom. Ja och ryska presidenten då den nu i kommande sex år, i alla fall varandes mm. ja, president Vladimir Putin säger att eh, Taiwan är en del av Kina. Ja, det säger han, det säger han ja. ja och det det lite... tror fasen det är när Kina går ja. ut och säger att ja, men vi kan nog tänka ja. oss att stödja Ryssland militärt. Mm. Och här hemma går det som på räls så folk får gå kilometervis i tunnlar numera. Och för att komma ifrån tågen, det är stopp i tågtrafiken och ingen prognos heller. och, och Jag vet inte, det verkar vara brand i någon form av det var väl inget ställverk tror du, det var en transformatorstation kanske, eller hur var det där? Jag, tror okay. jag, jag skrev ja, något och orsaken till det omfattande stoppet var en brand i en transformatorcentral som liknar ett stort elskåp. Vid 09.00 meddelade räddningstjänsten att branden var släckt. Alltså. Stoppet påverkar flera sträckor, bland annat mellan Stockholm, Uppsala, Falun, Östersund och Umeå. Arlanda Express meddelade också att man stoppar samtliga avgångar. Dessutom stod pendeltågslinjerna 41 och 42 och 40 stilla. Larmet om branden inkom strax efter 07-tiden och trafiken kom igång efter 09.15 ungefär. Alltså. Men förseningarna kommer troligtvis att hänga kvar under hela dagen. Trafikverket skriver på hemsidan att det är stora störningar i tågtrafiken på grund av tidigare brand. Alltså. Verkar det liksom, om man, om man ska se det ur perspektivet av samhällsskydd, hur fan är det här beskaffat egentligen? Mm. ja Ja, faktiskt. Ja, här, mm. Vad ska vi säga? Svenska järnvägen håller varit mm. en följetong ännu det. ja Det går bara sämre och sämre. Mm. Här var... kommer kom, kom en, en och grej från Herr Anders Johansson. Karl alltså. Norberg, de där elskåpen var det ja. Mm. Jag undrar om de, de är inte är viktigare i sammanhanget, i, i allt eh, som pågår just nu. Dessa avancerade elduckar kan fjärrmanövreras och troligen används dessa även för att läsa av data. Och då menar jag inte bara duckens data, utan de finns installerade överallt inom all verksamhet enligt lag. Elduckar hindras mm. inte av några brandväggar. Stopp i tunnlar, tågtrafik och inte helt omöjligt att dessa även är inblandade i ja, störningar på sjukhus och labb den senaste tiden. Ja... Konstigt. Det är det det man har nästan byggt in ett sånt här problem. Mm. Ja. Men om, om vi säger så här, om vi tar tillbaka den där med Ericsson bakåt. Och, och så säger vi att det var ju runt 2002, men vi kan, jag kan säga att, att eh, det fanns tillgång till att köpa biltelefontrafik. Ja, innan en bra stund innan alltså. Så också. Mm. Ungefär samtidigt som mobiltelefonen. Nej, det, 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 kom, det kom jag aldrig i kontakt. Men, alltså jag kom mm. till... Nej, men det fanns nog fan ja, efter, efter, ja. mitt, efter mitten på 90-talet där så. Mm. Då, då började det bli sånt där. Och, och det är klart att i dagens läge med skuggbanksystemet när det skapades då. 97 av hon, Blighth Masters där. Och, och den här ja, attacken mot den fasta växelkursormen där. Mm. Ja, med sår och så, och så vidare. Det var ju en hel del sådana här saker. Som var lite stående katastrofer så däremellan också. Ja. Mm. Ja, Det var ju en hel del grejer alltså. Det är inte helt händelser från say, början på 80-talet och fram till nu. Nej. Det har ju hänt saker på den här tiden. Ja. Och det, mycket verkar ju hänga ihop alltså. Ja. Uh -huh. Världen uh -huh. är nog trots allt bara en. Ja. Uh -huh. Faktiskt. Och ja, det här med TikTok, det är lite uh, Alibaba, det är Ericsson, det är Bytedance och så vidare. Och samrisk ägande med kinesiska staten. Och någon tech TekTok känner till företaget liksom. Ja, det kan man ju fråga sig. Det. det kan man ja. Jättekonstigt. Mm. Men det kan man nästan misstänka faktiskt. Jag misstänker det. Det ska jag inte ja. sticka under det är Nej. Äh, jag, Nej jag, jag är misstänksam. <laughs> jag misstänker också det. Alltså. Ja. Det är så? Ja. Det är bra. Mm. Ja. De här utländska företagen, när de strukturerade, är det möjligt att hålla på och, och, och rota i det där, särskilt länge innan man upptäcker det? Liksom, tror du? Nej. Det är helt omöjligt att rota i det länge utan att <laughs> Helt omöjligt faktiskt. <laughs> <laughs> ja, då, då får ja. du väl utgå ifrån att man redan har kommit fram till det då kanske? Ja det, det, det tror jag. Och om det, det är så det att man har också. kommit fram till det och ändå inte det, så att säga, agerar utåt i sak. Mm. Då känns det som att hela den här grejen vi ser framför oss, den är på något vis ägnad, då, ämnad att vara ett skådespel alltså. Mm. Det måste vara folkbildning det handlar om, vet du vad? Alltså. Det måste vara det. Ja, ja, ja. Ja. Om det inte är det så lägger jag ner det för då, då, har ingen, då spelar ingenting någon roll. Nej, inte så mycket spelar lika mycket roll i alla fall. Nej. Nej, helt Nej. Så. Mm. Och, och ja, konstigt alltså. Hur, hur det kunde bli så. Alltså, och, ja det här med Alibaba Baba, Börje Ekholm, Josef Say, Niel Chen och mm. så vidare och så vidare. Mm. Det är verkligen konstigt, hör du. Det är verkligen konstigt, inte minst när man betänker hur, hur de faktiskt har verkat utan att synas. Ja, man, man kan säga hur, rejäl, hur i helvete gick det till? Ja. Mm. Någon borde ju vara liksom. Jag tänkte kolla lite ändå, men jag, jag misstänker ingenting. Men jag tänkte kolla. Bara för skojs skull. Inget annat. Jo. Mm. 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 Ja, det, det, det är lite speciellt får jag, får jag nog fan säga. Och, och, mm. vi, vi ska nog eh, inte bli jätteförvånade om det visar sig att det här har bäring på Facebook. Ska jag nog inte. Nej. Det ska vi inte. Faktiskt. Faktiskt. Det är och förblir ändå en stor stor... Och när ungdomarna börjar gå tillbaka till Facebook. Ja då gör de det. Då gör de ju det ja. Och för att göra allt mycket bättre så annonserar hot i gemen partnerskap med Ryssland och Kina. För att försvaga... <laughs> ja men det var ju helt otroligt Alltså vilken jävla ja. vilket, alltså, vilket förbandsutveckling alltså. Mm, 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 det, det är nog helt makalöst. Alltså. Från mm. ena veckan av stenslunga alltså, mm. till medeldistansrobotar. Ja, medeldistansroboter, alltså, ja. ja det, enda, det enda liknande jag har sett i, i mitt liv det är väl Isis? Ja de är faktiskt liknande. <laughs> <laughs> men i så... Mm. Ja. De började på kameler, övergick snabbt till såna här eh, Toyota pickisar med, med och vita springskor. Stort, ja, ja, vita jumpar ja. och, och, och flakmonterat KSP på Lavetta. Sen, ja, ja. Ja. Och hur mycket ammunition som helst. De har sköt hela tiden. tiden liksom. <laughs> ja visst. Alltså. Ja. Alltså, han, man fick mamma. nästan en, en känsla av att trodde det var det som var framdrivningen. Alltså. Ja. ja. Mm. och, och... Gamle mer där han har, har då ja, näsvis plockat upp det meddelande från Brix där och, och Justin. Och då ser Kina förstår du, att de är förberedda att intervenera militärt om Amerikas Förenta Stater att attackerar Ryssland. Mm. Ja, och de eller Nato. Ja. Det verkar ju vara Då vet vi ju det i alla fall. Slipper vi spekulera i. Hur det står till. Ja men eller hur? Om, om man undrar. Ja. Ja, nu vet vi, ja men då vet man ju det. Ja. Jag hade ju en svag misstanke då men det, det hade mm. ju, ska jag inte sticka under nu vet vi. Eller? Ja. Ja då är det ju så. och nu, Urban Andersson tycker absolut att det här fyller sin roll. Alltså för den ovilliga, och ovetande massan som inte tänkt till eh, så fungerar informationen säkert mycket bra. Men för den som kan se ett par steg framåt nu så är det här, om man ska säga, det blir lite sömndruck, sömndrucket. Kanske. Mm. Och för att ta på tal om sömndruckenheten då, så kommer världens uh, The Mean Big War Machine in i bilden alltså, Charles Picture. Ja. Han med sina krig. Ja visst alltså. Ja. Mm. I, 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 han skriver så här, det här är totalt meningen, of course alltså. Eller, ja, men jag menar av kursen kanske? <laughs> Nej. <laughs> Nej, det ska nog översättas till naturligtvis. <laughs> Tror du det? Ja, okej. Okay, Ja. Men det är det inte ja. helt fel tänkt. jag tänkte det. Alltså. Ja, ja. Är, är det verkligen helt meningslöst, eh, tramsar jag på. Då, liksom. det, det tror jag faktiskt inte alls på. Jag tror att det är jättemeningsfullt det här. För det. Ja. Och, och det här var liksom ett soviet Style election. och Det sovjetiska formatet på ledare de vann alltid då med... De hade tusen procents dagarna och såna mm. här grejer. Det alltså. mm. här höll på ända till deras regim helt enkelt kollapsade. Ja. Men de här regimerna, var inte de liksom någon form av konstruktion av de djupa staten i det här. den enda, så att säga de var ju jag, jag inte helt självbestämmande. Om vi ska prata allvar för ett par sekunder. Så här, okay. då, om jag har funderat lite på det där. Alltså, ja, jag, jag kan ju tänka mig att den här uh, världens sämsta militärstrateg i Kina där. <laughs> ja, han, han var väl en förhållandevis. Eh, ja, fast det var han ju inte heller. Men, men i någon mening i alla fall var han ju en bra själ. Alltså. Han måste ha gjort det där medvetet. Ja, Och de, sva, de svalde betet. Som på sin egen krok så att säga. Mm. Ja, och fattar aldrig det liksom. Det verkar så. Ja. Det verkar, Nej, men det ver det verkar lite det va? Ja. Det ja. Och, och man tänker så här. Men finns, hur många finns det egentligen under, genom historien? Så man, man, det, det, jag, så, jag är mer inne på det att Stalins eftermäle är nog faktiskt rätt så felkonstruerat. Ja, jag håller jag med om. Ja, men men bara det där att han utrota 666 miljoner judar. Liksom. Ja, eller vad det nu var. Mm. Ja, men alltså det, det, det där gör ju liksom om man drar öronen åt sig. Liksom undrar, mm. men, ja, men inte skulle väl de safta på i onödan? <laughs> nej, mm. <laughs> nej, det verkar i alla fall så som att det. Ja, ett av, en av Sveriges mest framgångsrika företagsledare är... Äh, äh, ja, och även han då, ett moraliskt föredöme, alltså Leif Östling. Mm. Var det ja. inte han som sa... Jo, vad får jag för mina Ja, han... ja Det är ju det. Var det han som nämnde också att girighet var, var inget dåligt? Nej, men det är väl Björn-Nalle det. Alltså, okay. Nordea... ja, det är inte lätt att hålla ordning och Finnpajsaren liksom. där. Aj, men han ser men det ut som att han ätit, ätit ekorre och glömt att svälja nu på svansen. Ja. Uh. Jag, jag kommer aldrig ihåg namn eller hur. Nej, nej jag, ska väl låta, jag låter det vara osagt eller passa där. Men i ja. alla fall han uppmanat till försäljning av statliga bolag i de här tiderna just nu. Alltså. Vilket mm. kan ske genom en börsnotering. Det är... Det är fullt gå gång görbart enligt investmentbankirer. Ja. ja, men det är inte så gångbart, men det är görbart kanske. Eh, ja. som, som DI har talat med. Eh, de flesta bankiers våta dröm är att privatisera statliga bolag, säger Erik Winter, som pekar och ut ja. vilka bolag så, som är lättast och svåra att sälja. Eh, ja, det är väl klart ja, att kan man plundra samhället och, och tjäna på det? Om nu bankverksamhet är vad det är så, ja. Ja. För det är ju vad är det är i det här systemet. Det är ja. en plundringsmekanism. Men, men, men man, man kan väl säga så här då. I, i så att säga, alltså, en sannskyldig analogi med det här resonemanget. Okej okay då. Eh, har det här hänt då? Har man då eh, ja, för, eller sålt statliga bolag? Genom, och, och, och mm. håller på med det? Har det hänt sånt? Då? Har det, det, har det. det har hänt. Och då blir men, men... nästa fråga, har det gått bra? Ja. Det kan man, så kan man fråga också, men man kan tänka sig så här att... Okej. Kan det uppstå en situation där det omvända förfarandet kan anses vara nödvändigt ur ett samhällsperspektiv? Kan det mm. möjligen inträffa en sån situation? Eller är det omöjligt? Det är eller eller det, vad händer då liksom? Mm. Varför är de här funktionerna överhuvudtaget statliga då? Mm. Hur kommer det ja. sig? Ja, någonstans måste det ju... Med Varför var de statliga från första början? Ja, men det kan man ju fråga sig. Ja, Hur kan kom man det sig? Ja, var ja. det är bra eller dåligt? Och, och, och så kan man väl se? Jag kan ju köpa det där, liksom, att man, man, eh, någon typ av verksamhet kan ju bli liksom, eh, ur ett teknologiskt utvecklingsperspektiv kanske lite obsolet eller omodern eller något sånt där. Då kan man ju liksom, eh, det finns kanske ingen nytt egentligen kvar, allmän nytta kvar och hålla på med det där. Utan då, då kan man väl nasa iväg det där då, då till de som ändå känner att de vill försöka tjäna en klant på det. Då får vi en situation som vi har fått med hästar och bilar. Ja, men ungefär. Mm. Ja, visst. ja men, men å andra sidan kan man väl säga så här, Nej, men då, omvända kan ju tänkas gälla också. Det kan absolut... Utvecklingen ja. av teknologi, teknologin kan ju göra att det här ska definitivt inte vara i händerna på enskilda nyttomaximeringsintressen. Och, mm. mm. och, och det kan ju vara så att man har faktiskt tänkt så här, det, men vänta här det här måste ju vara åt två håll, det kan inte bara vara ett håll. Mm. Jag menar, då, då kommer vi ju osökt i frågan annars då, ja men hur mycket ska någon enskild part få äga då? Ja, visst. Och, och varför då? Är det ett land då fortfarande? Har de andra någon enda form av jävla skyldighet. Är de anställda så ska de väl gå till jobbet om de vill ha lön, men mm. sen då? Ja, men om jag nu äger hela landet så att det allihop är allihopa, ja. det är mitt, vad fan ska man göra? Ja. nej De tycker inte själva att det verkar lite konstigt, ja men han ska äga allting liksom och ingen ska få säga någonting. Ja, men då kan man ju säga så kan man göra de andra en tjänst och, och ja, då kan man väl nacka den där då. Mm. Och, och, och sen söker man politisk asyl i ett samhälle eller ett land där, där det inte fungerar riktigt på samma sätt exploateringsmässigt. I alla fall det, där man så att säga, här ska man ju ändå dö då när, när man inte har eh, tak över huvudet och någonting. Mm. Utan det är där mm. någon ska ha allting och alla andra ska mm. ha ingenting. Mm. Och, och, jag vet inte, jag tycker inte det känns som att de har tänkt, de har tänkt igenom det här riktigt mycket. <laughs> jag, alltså, jag, jag, vad, vad ska jag säga? <laughs> det finns väl inget att till det? Där, kan det ja, de här, vi, då, ja, då kan man säga ja, så kan, kan en människa äga hela världen, vad ska de andra göra då? Det är ju jävla dumt så det Sen är det också det här med orden också. Vi kan säga så Du får äga hela världen om jag får kontrollera. Ja, ja, så bort, ja, visst. ja visst. Man kan mm. ju hålla på med orden också. Så. Ja, ja, ja. ja, ja. Mm. Ja. Men det är hela överkurs, om att inte kommit förbi det där med tanken om ägande, så ska ja. man inte ägande. Hur som helst då, så, så dök det upp i går, den fladdrade förbi där, 31 svenskar som förlämnade tyska örnens <hör> orden av storofficersklass. Alltså, tyska örnens stora alltså. Och, och mm. Det är en bra skåp med människor som har på något vis i alla fall haft någon form av betydelse för mm. ja, Nazityskland. Så är det. Det är, lite menar, det, det, ja, det är lite speciellt. Ja, när man här, kollar då, vad är det för människor, vi skiter i namnen. Så här, så är det generaldirektör för SJ, direktör för Bankföreningen, direktör ASEA... Domänstyrelsen. Mm. Generalmajor, en utrikesminister, en överstelöjtnant... Mm. Det går så, det är nog... Ja. Mm. Man kan säga att det i alla fall... En, en bankdirektör, Jakob Wallenberg. <laughs> ja, titta där ja, han <laughs> titta också. Där ja. jag, han, ja. han dog 1980, det var den Jakob Ja, ja. 88 Och varför får man en sån här då? Det kan man verkligen fråga sig. Mm. Det är mycket, mycket speciellt. Det är ju ja. utmärkelse, så det är för att man har utmärkt mm. sig? Förmodar, ja, men lite så va, tror jag. Ja, det, det tror jag. Så, så tolkar jag orden i alla fall. Ja. På något sätt har man utmärkt annars får man ingen utmärkelse. Mm, jag hittade igår en gammal artikel. Jag vet det var väl inte från 20 mer, mycket äldre än så tror jag. Men de där är ju, liksom, ja, de, de där är ju som någon sån slags uh, oh, här, surdegsbröd brukar man Det är väl sådana man låter man, de, man låter den där växa hela tiden. Liksom, man, de stolar Man, länge. Men, men de, de, man bara det. tillsätter någonting och så tar man ur så mycket man ska och baka och sen så Den står där och håller på och jäser sig av. Så, nej, jag, vet inte. jag får, jag får för jag fråga det? min fru om, så, om det. det är. Ja. Men det är någonting med studier. hon bakar ju en del. Ja. Och, och, ja det där är lite som med de där artiklarna. De såg ut på ett sätt från början. Och efter något decennium eller två så här, då ser de inte riktigt likadana utan ser lite annorlunda ut. De går liksom, det, det som sades i början gäller fortfarande men nu, nu går det att liksom hela tiden sätta... Och... Uttrycka på ett annat sätt? Ja det går mycket enklare. Mm. Alltså. Mm. Ja, de blir lite lite längre i och för sig men det är det samtidigt mycket lättare att se vad det är för någonting. Ja. Hur det är så är de något helt otroligt läsvärda. Ja. ja det kan nog behövas på sina håll. Så kan det nog mm. vara faktiskt. Ja. Och eh, det börjar bli dags för den svenska befolkningen att ta ställning till sig själv och sin omvärld i ljuset av verkligheten. Och... Några måste som bekant verka för att hålla spelet levande till dess att den kritiska massan av allmänt medvetande materialiseras. Alltså det, till och jag, dag... jag är glad att det inte är jag utan Peter <går> Ja, alltså Han har gjort sig sent där... av det. Tycker ja, jag. det verkar inte utan... Ja. Så tror jag alltså. Jag och... om det är helt klart. Ja, eh, ja. Vi, ja vi, får, vi får väl... Eh, så orera lite kring det där. Ofta behövs inte avancerad matematik för att greppa svåra frågor. Ibland räcker det med grundläggande förståelse av talstorleken. Dens genomgång i veckan visar att Ryssland tillverkar tre gånger så mycket ammunition som USA och EU gör tillsammans. Det bidrar till att den ryska armén kan avfyra omkring 10 000 artillerigranater per dag medan Ukraina bara får iväg ja, ungefär 2 000. Till saken hör väl att Peter verka inte så så inne på det här med, med, med artilleribekämpning. Och såna grejer. Men vi lämnar det där hem. Ja. Det, det är militärtekniska är inte det, det, dansk, Nej, det ser man nästan ja. på honom. Alltså. Mm. Med, med, med sådana skillnader, vem kommer ha störst chans att avancera i kriget? En annan siffra, ja, Ryssland producerar 125 stridsvagnar i månaden. Ukraina har hittills fått 1000 stycken från väst. De västliga militära fordonen är mer avancerade. Men hur kommer kriget utvecklas om inte Europa ökar sitt stöd? Svaret är dystert. Ukraina får ytterst svårt att hålla emot. Ja, lite som Paasikiv är vi inne på då, kanske. Mm. Frankrikes president Macron eh, lät sig torsdags intervjuas på bästa sändningstid eh, från LUC-palatset. Utfrågningen skedde i samma rum där Macron en gång var värd för förhandlingar mellan Putin och Zelenskyj. Samtal som Putin på sedvanligt manér använder för att ja, vinna tid inför kommande anfallskrig och sånt som man brukar hålla på med. Men, sedvanligt. Var, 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 det, var det inte både Merkel och någon mer som har sagt rätt ut att de det var till för att Nato skulle kunna göra just det, mina tid. För, för att bygga upp sin... Ja, ja jag vet inte. Jag, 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 jag kan ha missat det. Ja, budskapet från Paris var emellertid tydligt. i alla fall. Eh, Ryssland kan inte och får inte vinna det här kriget. Macron lät sig utnyttjas och i torsdags kväll hade illusionerna brustit. Han valde att skicka en larmsignal till franska medborgare och till resten av Europa. Kriget i Ukraina är existentiellt, sa den franske presidenten. Nu låter han som Putin. Ja, vinner Ryssland i Ukraina kommer livet i Frankrike att förändras. Vi kommer inte längre att ha säkerhet i Europa. Vem kan seriöst tro att Putin, som inte respekterar några gränser, kommer att stanna där? Ja... Gällande stödet till Ukraina sa att ja, flera gånger sa han också, att alla alternativ är möjliga. Ja, för att uppnå fred kan vi inte vara svaga. Alla alternativ är möjliga, vad menar karln? Liksom. Har de hur många vapen? Jag fattar inte hur så kan säga sådär. Ja, men vi ska bara vara... Ja, ska. Du är ja, både legionärer och kärnvapen. Alltså. Ja, ja, precis. Alltså. Mm. Jag har inga... Jättemärkligt. Alltså. Budskapet från Paris var tydligt. Alltså. Mm. Ja, det var som fan alltså. Macron har sedan en tid börjat tala med en annan röst om Ukraina. Som visar att han förstår att freden i resten av Europa står på spel om Putin får tillå eller tillåts rygga fram. Eh, problemet här är retorik, eller för den delen eh, politisk enighet i EU. Det räcker inte alltså för att vinna ett krig. På slagfältet behövs vapen och ammunition. Ja, Ukraina kommer Ja, Ukraina kommer att vara chanslöst utan tillräcklig ekonomisk eller militär uppbackning. Eh, det är återigen basal matematik. Eh, titta på hur Donald Trump agerar i den amerikanska presidentvalsrörelsen. Han har redan lyckats Republikanerna i kongressen att blockera stöd till Ukraina. En oerhörd utveckling med tanke på att detta en gång var Donald Reagans parti. Fred genom styrka, löd Reagans motto i förhållande till Kreml. Men vet han, han hade väl idéer om att stänga av det kalla kriget tror jag? Ja. Det blev inte så bra, det blev attentat där tror jag. Ja, det mm. blev sjukbesök. På det. Ja, det vart väl det. <laughs> ja, ja, det vart precis det. alltså. Mm. Ja. Uh, ja. Den mindre hedrande sanningen för Frankrike är att orden hittills inte har följts av handling. När Trump nyligen hade Ungerns auktoritäre premiärminister Viktor Orbán besök i Florida gjorde han klart vad som väntar efter en valseger höst. Enligt Orbán kommer Trump inte ge Ukraina ett öre till om han blir vald. Lika logiskt som skrämmande. Genom att skära av försörjningen till Ukraina tvingas landet in i förebyggande fredsförhandlingar helt på Rysslands villkor. Ja men jag vet inte hur skulle det annars gå till? Om inte Ukraina ja. kan försvara sig? För och honom, in man så blir ja, på vinnarens villkor. D, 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 ja det är väl nästan lite så att det ja, ligger i, ja, i sakens natur. Ja, liksom men vad sitter här och gnäller för det mm. för? Hur tänkte han att det var då tro? då tänkte? Det ja, har ska... ja, han aldrig gjort sig Nej, det vet jag inte jag. Nej, det kanske är som du säger. Han kanske inte har tänkt. Det kan ja. Eller så tänker han på sitt eget arsle och gör som han blir tillsagd. Ja, kanske. Jag vet inte. Ja. You know you know. Ja. Väldigt konstigt alltså. Det, det vet ju bara han och varför ja. han gjorde det, det, det får han ta med sig själv. Det är detta såväl Trump som Putin vill åstadkomma när de hävdar att kriget knappt kan få ett slut. Ja vad är det för dåligt med det där slutet egentligen? Ja, och att det ska gå fort. Ett snabbt slut på krig, jag tycker det låter suveränt. Ja, jag vill se ett snabbt slut på alla krig om möjligt. Men det dåliga är alltså att det är någonting i Ukraina som blir lidande. Vad sägs om de här kemlabben, att de försvinner? Är det dåligt? Det tycker inte jag. Jag tycker det verkar bra. Barnhandeln, de här barnfabrikerna med de här kennlarna eller vad man ska kalla dem för. Barnuppfödnings... Jag vet inte. Är i det dåligt det? Det är dåligt att det finns ja men det är inte dåligt att det försvinner. och Ju snabbare det försvinner desto bättre. Ja, men lite så. Jag tycker det verkar jättekonstigt alltså. Ja. Peter tror inte att det finns sånt där borta om du frågar honom. Det är jag helt övertygad ja Det tror inte jag heller han vet Jag vet inte vad han tror på egentligen. Nej, han tror på sin egen röv det tror Ja. ja, Ja. Oavsett vad som händer i Washington måste Europa vara beredd att betala radikalt mer och få fram mer hjälp i en omfattning som vi inte är i närheten av just nu. Det gäller också Sverige. Ja. Svensken måste helt enkelt lätta på lädret alltså. Det är de pigga på i de här tiderna. Ja, ah, Solidariska måste vi vara. Om, i, är det. om ingen annan fattar det hittills så kan jag berätta en sak för, alla, för dem i alla fall. Kan berätta, okay. här, den här falska solidariteten, den kommer att exponeras på ett annat sätt än vad många tror. <laughs> <laughs> så kan man nog säga, ja. <laughs> Är så. Är så. Ja. Vilka är det som håller på med falsk solidaritet? Ja. Nu när vi ska verkligen ska betala, då bara... Ja. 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 Då Putin har inget emot utnötning på slagfältet, tvärtom. Han räknar med att tiden och matematiken är på hans sida. Ja, han är inte dum i huvudet som man tycks vara på den andra sidan. Putin föraktar Sen länge västvärlden och ser Europa som dekadent och oförmöget när det verkligen gäller. Ja, man kan väl säga Ma så här. Om man har man har det Man kan väl säga så här. Men vad fan, sett in en pride Mer och för helvete. Mm. Exakt. Rida på liksom. Ja, ja, för helvete. Skicka iväg lite regnbågsraketen nu. Ja. Mm. Makaronen gör ett retoriskt försök att motbevisa härskaren i Kreml. Resten av Europa borde följa efter genom att lägga kreditkorten på bordet alltså. Och visa att det inte är någon falsk solidaritet. Ja. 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 Det är udda. Det är udda men ja, det är vad som ska mm. till. Och det, mm. Man kan säga det är, det är lite dystert när man, när man läser det här och förstår att det har det har mätts alltså att det här måste svenska folket få läsa. Mm. Man ska börja. Men Precis alltså. För det är ju så det här går till om man då till exempel tolkar en sån som Jan Halperhays. Det är ju precis mm. det som datorerna gör. Nu mäter man de här preferenskartorna hos befolkningarna och när det här är moget, då är befolkningen mogen för en insats i USA. och, och Om den kommer före eller efter så att säga, valet, det är ju liksom beroende på var någonstans befinner sig befolkningen. Vi kan vara ja. säkra på en sak i det, att nu kommer informationsflödestrycket att öka hela tiden fram till valet. Ja. Något så in i helveten Mm. Det är klart. Så, så ja om vi behöver komma hela fram till valet då kommer det hållas under militära Puker och fanor. Så att säga. Eller, det kommer att komma så mycket ja. som krävs för att mätta mm, informationsflödet. Mm. Liksom. Och jag menar om det är så att liksom, det, och det kommer det börja vrålas om då militärt, jag vet inte vad liksom. Ja, hotbilder och ja, ja, ja. så. Ja, ja. Mm. Och, och det kan ju vara så att man säger så här, nej men nu ta hit amerikansk militär alltså. Det, det är för jävligt i parken i Sundsvall alltså. Mm. Oh, exactly. Ja, Ja, men lite grann där mm. Och i det här då alltså så har man från Sveriges Radios sida då igår Eh, skriver man så här då, Trumps rekryteringsplan förändrar den djupa staten. Där måste man ju ställa sig, här. är det samma djupa stat som Hultqvist pratar om kanske? Det här är frågor som handlar om den djupa, djupa staten ska fungera. Är det samma då eller är det någon annan? Nu tycker jag, nu? jag du går lite för fort. Fram alltså först och främst måste vi liksom nu har vi etablerat begreppet. Ah, okay, okay. mm. Nu ska vi inte dräna att det kanske finns fler, Nej, vi börjar bara där. Ja, USA nu finns det i alla fall en djup ja, ja men jag tror att Donald Trump känner till Ericsson 2016 i alla fall, det tror jag. Ja. Ja. I USA ja, har säga. en konservativ tankesmedja inlett en stor personalrekrytering för att hjälpa Donald Trump eh, om han blir vald till president i höst. Planen är att rekrytera tusentals experter som står redo att ta över vid en ett eventuellt maktskifte. Donald Trump har sagt att han vill förändra det han kallar för den djupa staten genom att byta ut inte bara politisk ledning i departementen utan också en stor andel statligt anställda tjänstemän. Alltså, har inte de ett regeringskansli 5 5000 man som sitter där på obestämd tid utan att bli valda? Nej det har inte de. Vad konstigt. Är få, få länder förunnat att ha det så väl. Ja men precis alltså. Ja. Mm. Ja. Ja, det där är lite konstigt alltså. Yeah. Men vem, då, kan man väl, då kan man väl säga så när det här står i på, på Sveriges radiosida sida igår. Uh. Då kan man väl säga då är den rekryteringen klar. Ja, ja. Mm. Då är det ingenting de kan göra någonting åt alltså. Det finns inga mm. möjliga motåtgärder whatsoever. Nej, man kan nog läsa som den här artikeln som att mm. så här kommer det att bli. Och om man då backar 11 månader när han sa vilka 11 punkter han tänkte genomföra. så går man igenom Den, den ligger alltså som kommentar under här. Då då. Mm. Till... Eh, ja, några kommentarer ner här. Då. Det ligger här. Patrik Engholm tror jag det är som... Eh, ja, Trump unveils plan to dismantle the deep state. Och eh, ja, vad fan ska man säga? Mm. Det är ju fullödig. Ja, och, och det, det finns ingenting som behöver Men, tilläggas eller dras, dras ifrån. Där. Nej, vad man kan tillägga det är ju att här ska vi bygga fängelseplatser för 30 000 i alla fall. Ja, 35 000 till och med. 35 000 till och med, mm, ja. Mm. Ja, ja, det är ju Regeringskansliet också. Ja. <laughs> Jag glömde nog dem. Ja, ja, ja. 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 Mm. Ja, som sagt, det blir en fråga för Department of Homeland Security, ivrigt påhejade av Semper Fidelis i USA, när de här ska, då, så att säga, då kommer ju börja stöka och det kommer de göra här också i någon mån av omfattning. Det vet vi inte än hur mycket, men det är klart att man kommer försöka. De kommer inte lägga sig ner och dö på hela regeringskansliet och hela underrättelsetjänstkollektivet och så vidare. Så är det inte. Några kommer försöka splattra och det är, det är samma sak med det här med Navalny. Eh, Det finns inte en möjlighet att han skulle liksom. Han kunde ju snacka alldeles för mycket. Ja, så är det. ja. Och, och, och man kunde snacka in massor med folk då. Ja, det, det finns ingen. Bara det liksom. Bara är ingen risk att han och Carl Bildt han hade lyckats få Carl Bildt att säga några saker som man kanske skulle kunna sälja vidare i en händelse av att han skulle att säga ja, känna för det helt enkelt. Mm. Man vet ju Nej, precis. Nej. Det vet man aldrig. Alltså. Mm. Men du, för att återgå bara lite snabbt till föregående där rekryteringsplanen för mm, Trump. Mm. Det är en Christian Christensen som skriver här. Jag har en dialog med en hyfsat insatt vän om den djupa staten. Han var övertygad om att det relaterar till staten. Det tog ett tag för honom att förstå att det handlar om de kommersiella intressena som påverkar politiker med bland annat lobbyism. Jag tror att vår sak skulle bli lättare förstådd av allmänheten om vi hade ett annat namn för syndromen. Jag har, jag har fyra ord till det. Fyra ord. Enskilt, vinstmaximerande, globala, Företagsstrukturer. Ja. Fyra ord. Ja. Mm. Jag tycker inte vi ska byta namn på dem en gång i veckan. Nej, djupa staten är bra alltså. De fyra orden förklarar vad det är i grund och bak. Jag, jag tror att det finns då liksom, den djupa staten bör kunna etableras förståelsemässigt som begrepp. Det ska inte behövas liksom. Ja. Jag tycker det är det bästa begreppet faktiskt. Ja, och alla har stött på använder ja, det, jag... det. Ja, mot djupa staten kan ingen vinna, skrev Agrell väldigt tidigt. Mm. Och då kan man väl säga att, eh, ja. Och när världsledare och även Hult, Hultqvisten då är dessutom tår. det är ja Mm. Men så här vill man förklara det för Det är ju som man säger också, det handlar om de kommersiella intressena. Ja, enskilt vinstmaximerande globala företagsstrukturer. Ja. Finns det sådana? Ja, ja, det gör det. Banker mm. är ju sådana till exempel. Och så är man inne på ekonomin och hela kittet. Ja. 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 Och det verkar som att tre poliser som har utrett korruption inom EU Jag har hamnat lite knöligt till där. Verkar ja, jättekonstigt alltså. Ja det där mm. var skönt. Mm. Ja. Det är ju och... som någon skrev i en chatt. Jag tänkte direkt på han Rawlinson. Eller... Mm. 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 Ja. Och, och, det, och klart... det har ju varit oerhört märkligt tyst om det där när det är EU med Ja men det är, men är klart det... att det är väl knappast läge för det ännu. Nej, nej jag förstår. Men just, nej. Och så kommer en sån här grej då. Ja. När de är på lokal och mm. Ja, blir ju förgiftade helt enkelt. De ja. får ju eh, akutopereras. Mm. Och de är alltså höga poliser då, som utreder det här. Ja. Korruptionsköpet. Tre poliser med oklanderligt rykte då också dessutom och ingen av dem var känd då för att dricka överdrivet eller andra droger alltså. Och ingen av dem har minnen. Konstigt ja. hur det kan bli. Hamna det... på krogen och bli aggressiva och bråkiga. Och... Ja. Konstigt, konstigt. konstigt. Mm, misstänkta mutor från Qatar. Ja, jag tror att det här kan vara liksom... Eh, så mycket roligare som börjar rota. Jag tror inte det stannar där vid den här nej, rotan. Nej, nej. Men, nej. Jag tror Italien kommer in i det här mycket mer än vad det gjort tidigare. Jag tror att den här... Ja, vad hette den där firman med valet? Var det inte någon sån där flygfirma fr ja. kanske? Ja. Det var ju många sådana här grejer där. Mm. Mm. Tänk om det kommer fram att det verkligen var såna här servrar som togs där i Stuttgart? Mm. Ja. Och Qatar dessutom. Då. Det är ja, det är... Mm. Aj, och då är det Muslimska brödraskapet. Och... Och... Ja, det är Och då Och hon där, och Muslimska brödraskapet. Ja, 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 ja hon... Hillerys hjälpreda. Ja, just det. Vad hette hon? hum jag kommer aldrig ihåg. Huma Abedin. Huma Abedin, såg ni. Ja, det där är ju jättemärkligt alltså. Hon, han, han, dahl, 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 hon, hon hade alla, alla sina mejl och såna grejer i hennes, hennes gubbes dator. va? Ja. Absolut. Anthony Weiner hette han. Oh. Fast de är ju skilda nu då var han sexchattar ju med de mindre minderårig så hon ja, dejtar ju ah. George Oros pojk nu istället. Ja, just det, så är det. <laughs> man kan inte hitta på sådana här saker, man måste ha datorhjälp för det. <laughs> Men han, tror inte han med Menouchin har en sån då? Jag tror Munchin har en. Han ja, en har nog haft det ett tag Men det tror jag också. Ja, ja, ja. Han har nog skrivit filmer ja, men Så tror jag det faktiskt. Mm. Jag tror Munchin han är oerhört jävla djupt inblandad. Ja, jättemärkligt alltså. Och, och här är här riktigt smaskiga detaljer alltså. Detaljerna i härvan var dynamit. Tjocka sedelbuntar hittades under bebisspjälsäng hemma hos Eva eh, Kaili och hennes fästman, en italiensk parlamentsassistent som också är mutmisstänkt. Eh, Kylis pappa försökte samtidigt fly från Bryssel med en resväska med hundratusentals euro i sedlar. Eh, man avslöjar också snart en blufforganisation med kontor i Bryssels regeringskvarter, och som på pappret arbetar med demokratifrågor, lite och svenskt, ja, men, men, oh men som egentligen var en fasad för penningtvätt av mutor. Ja, Jaha. tänk om det visar sig att det finns svenskar som har hållit på så. Ja, det vore faktiskt märkligt. För det, där är, det vore första gången i världshistorien. Ja, faktiskt Conny. Du har alldeles rätt i det. Jag blir mm. glad att du säger det. Det ja, alltså. att du Ja. Ja. <laughs> ja, det här är... Ja. Det är jättemärkligt alltså hur det kan bli. Det verkar vara otroligt med massa saker som kommer fram alltså. Ja. Och mer kommer. Mm. Mer kommer att komma. Ja, det kommer propellrar. Ja, de dyker upp med jämna mellan nu. Hela tiden. De driver på. Ja, de ger sig inte liksom. Nej, de snurrar på. Någon. Ja, faktiskt. Ja. Ja, och där har vi ju tre, fyra, tre. Ja. Och ja. ja. Och de ultraortodoxa judarna vägrar vapen och pressar Netanyahu här. Och resten av de här som inte är religiösa judar. Ja... Vem är det som är jude egentligen? Hur vet man det? Vem är mest jude? Hur mycket jude kan man vara? <laughs> ja, blir man mer jude om man är ortodox eller är man mindre jude om man är inte ortodox? Eller hur är, ja. det där? är det ortodox? Man är absolut mindre jude om man inte tror på judendomen i alla fall. Det vill jag påstå. Då är man mindre jude. Judendomen är ju en religion. Ja. De säger att det finns ateistiska judar. Ja, Men de ljuger. Men det bestämmer inte, väl jag... inte dem? Eller bestämmer <laughs> väl inte du? Fan, I så fall så är jag faktiskt muslim nu. Jag tror ju inte på Islam eller koran och så men jag är fan muslim ändå. Ja. Det bestämmer jag. Ja men det, så kan det ju vara alltså. Ja, visst man tänker tänk inte ofta på det. Alltså. Så måste det ju kunna vara. <laughs> det verkar ju så som det folk inte gör det. Allt för ofta. <laughs> Oh, yeah. Ja, ja. Nej, men det, är, det är så, det är så oseriöst nu tycker jag. Alltså. Okay. <laughs> ja. Ja. Och MFF tror på riggad lottning. Finalen blir, finalen blir i Stockholm. Det är är ja, ja, De är bara sjuka Ja, flera Malmö FF-spelare är säkra på vad cupfinalen kommer att spelas trots lottning. I Stockholm ja. alltså. Ja. De har riggat för sig. Jag var ju titta på en åttondelsfinal i Svenska Kuppen just av nämnda anledning. Då, sådär. Och, det är eh, inte självplågeri alltså. i alltså. Ja, nej, men det var fan trevligt som fan. Alltså. Ja. Okay. Eh, och hur rolig hel som helst. Sådär. Och, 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 ja, man kan väl säga att ja, de, de där i säkerhetssammanhang ingående tongångarna då bland de här som har <laughs> verkar så att säga... Ja. Om inte uppgivna så i vart fall. Inte ja, man... det. <laughs> Men det kanske inte alltid är som, vad som sägs utåt. Liksom. Ja. Mm. Ja, ja. Mm. Det, det tycks vara spritt över hela linjen, skulle jag säga. Så där. Så man, man vet ju som sagt inte. Och, ja Ukraina är den största suppliern för... Ja, eller för pedofilnätverken när det gäller barn alltså. Och ja, även då i övrigt i ja, sammanhanget och pro prostitution och sen när det gäller organstölder såklart. Ja, så alltså, nu står det ju äh. alltså, i EU-snubbar i EU-parlamentet och säger de här sakerna. Ja, då vet mm. jag ju inte liksom. Det är ju inte så långt nej, nej, men, nej, då, då har ju, vad ska man säga, då har ju foliehattarna och trollen tagit sig hela vägen in dit i så fall. Eller så ja. ligger det något i det. Mm. Ja, vi får la se. Vare mm. säger vi vill eller inte. Ja, och valfusk finns ju som sagt inte i väst. Det finns eh, mm. bara i öst och, och så, så där. Mm. Ja, överallt mm. utom i väst. Ja, Är det Gunde Svans dotter då? Jag tror att det är det faktiskt den här eh, Madamen Svan här. Mm. Och, och det blir ju lite sådär ja vad ska jag säga, dålig stämning i, i fikarummet när det här kommer upp. Då, att hon säger så här, jag är förvånad över tiderna. Det känns som att det inte stämmer överens med min insats som jag tycker att jag gör, fortsätter hon alltså. Det verkar precis som om hon mickla med klockorna. Ja. Yeah. Mm. Konstigt. Oh. Ja. Kan tro de har gjort det förr i så fall? Nej Nej. <laughs> nej. nej, nej, nej. Ja, jag vet inte alltså, Men Det verkar. Nej, Det, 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 det kanske kan är så mycket av det svenska tid. Alltså, det är inte bara den svenska solidariteten och, och så som kommer exponeras som bland det sämsta som mänskligheten har skål, skådat. Alltså. Och, och vi kommer få stå med skam och vanära i, jag vet inte hur länge. Men, men, Vår röst var... får skämma för sig själv. Så så är det. Men visst, jag säger så... fan inte emot det Nej, nej. Det kommer kanske att visa sig att i själva verket har det inte så mycket varit här. Bara utgivelse för att jag vara. Nej. Mm. Blont och blåögt har det varit kanske, men så jävla ärligt, det vettigt fan. <laughs> nej, men lite så kanske. Mm. Ja. Missnöjet har grott länge I USA på man i Svenska Dagbladet. Kirsten ja, Åkerman. Ja det är väl ja, inte det. liksom... Ja, det nej det, det är faktiskt... Ja. Men så här, han verkar inte glad när han skriver den här. Det är ingen munter artikel som kan man säga. Nej, nej, nej. nej. Det är det inte. Ja, ja det är ju så att det, det ska väl ändå spegla en viss uppgivenhet. Mm. I, I de här leden nu som ändå ja. har trott på den här falska solidariteten. Ja, alltså det får man nog nästan säga. Ja. Mm. Mm. Det tycker jag så, det är helt och fullt. Det är alltså. mm. Och det gror inte alltså. bara i USA, det gror överallt. Alltså. Mm. Så, är det. så är det också mm. och, och, och Ian Durche, han skriver så här, inte bara i USA det gror, alltså, utan det, det gör det överallt. Men folk vaknar tyvärr inte samtidigt, jag skulle säga tvärtom. Ja det är väldigt skönt hade att alla inte vaknat vaknat samtidigt. <laughs> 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 Nej. Vill du se kaos så... Och... Ja. ja ja... Nej ja. Alla, alla reagerar nämligen inte lika runt. Och Kristian och, vill inte välja då mellan Biden och tänkte, Trump. Det var ju konstigt. Mycket mycket, mycket. Mm. Jag tycker det är nästan lika märkligt som att han får kritik från sina polariserings... Mm. Ja. Mm. ja, Hultqvist han tycker i alla fall att det är värdelöst att Kristersson undviker att välja en favorit. Alltså. Ja, det, det När det bra. gäller sådana grundläggande frågor så tycker jag inte det är särskilt svårt att ta ställning. Jag tycker nog att en, det är ett svaghetstecken att Kristersson inte kan ta ställning i den här frågan. Och I någon mån kan man ju säga hålla med Hultqvist som ändå säger att det här handlar om hur den djupa staten ska fungera. Tar man det perspektivet så visst. Ja, Uh -huh. I, enligt Hultqvist vore det inte särskilt kontroversiellt att Kristersson... Eh, eh, ja, för att, sva, att svara Biden då. Ja. Och, och så kan man också säga, för politiker är vad de är liksom. Ja, ja, så, så han ja, kan men, lika hur, bra... Kristersson ja, finns inte på bild med Biden kanske, men det finns ju... Stridshingsten finns ju till exempel. Mm, det är mm, gammalt, det är Godre, mm, då, så. uh. Sådär. Ah, ja ja men det finns inte men, så många men, svenska politiker med Trump tror jag. Men kolla så här om Hultqvist så här, säger att det inte vore kontroversiellt och sen så säger han så här med Biden. Vet vi att stödet till västvärlden, till Nato och till Ukraina är intakt? Trump sprider medvetet signaler som skapar frågetecken på en lång rad håll. Sen. Ja, men det stämmer väl? Ja, mm. fast egentligen jag tycker inte alls. Skapa frågetecken. Nej, men, ja, men, man, ja. men om, om man ska men visst, se det ur deras mm. djupa statenperspektiv. För mig är det inga <stankulate> problem att ta ställning 24-7 för Biden. Nej, det, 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 det är klart att det inte är. Nej, och det är, visst, det är väl ärligt sagt. Han vill väl inte typ ha bara, den skit som kommer. Nä, det, vem representerar djupa staten och vem gör inte vem ja. och. det? Han ljuger inte ens när han mm. säger det här om frågor om hur den djupa stat ska fungera. Absolut. Nej. Just. Det är ju jättekonstigt. Ja. Och, och... Ja, jag vet inte vad man ska säga egentligen. Eh, det amerikanska folket ska avgöra valet, säger Kristersson. Ja, men jag tror inte att Kristersson tror att han kommer klara sig undan här. Nej, jag vet inte vad han... Om han har gjort några dealar eller någonting. Hur ja. ska jag, jag kunna veta det? Nej, nej, det vet inte jag heller. Men... Tror men... Vet inte. Det enda jag vet är att jag är nöjd att jag inte är i hans mm. skola alla ja. ja och fan vet de inte luftpastejernas tid. Det var på G alltså. Det verkar ju som att man tänker skicka på en massa. Ja, flygfän. Mm. <laughs> och ja, så det... kommer de bekämpas då. Det kommer rart att det, det. Ja. Det är väl ingen fara, fara i det så alltså. Men eh, man kan också säga att Ja, det kommer ju någonstans ändå vara många människor som genomskådar det här med att se varför skjuter de bara en och en, varför blåser de inte på allt på en gång? Och, mm. och få se hur mycket de hinner få upp i luften liksom. Är det en fullskalig invasion eller inte? Ja precis. <laughs> ja, <just>. <laughs> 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 ja, blås på liksom. Ja, men, <laughs> Oh, allt, jävla, allt jävla... Ja, Pessar är då, typ Iron Dome då. Mm. Mm. Du ser, jag det här jag fråga för att du anbörd, du, eller, har du för du använder ju ordet... Ja men det har ju förklarat det ju. Ja det har du gjort. Vad ja. är ja, ja. Nu vet, nu vet vi det. Alltså. Det kommer ju inte innebära någonting. Men nej, det handlar ju inte om någonting annat än att det ska skapa innebörden av att det är farligt. Och det är obehagligt mm. att man kan dö. Och det, det är, är det. farligt och det är obehagligt och man kan dö och sådana. Ja det är så. Mm. Ja. Men inte när de skjuter oh, dem en och en liksom? Det är inte så, nej. Inte... Äh. Mm. Men, men om de kom, kommer invräkande i tusental då kan man säga som dessutom delar upp sig i tio potenser några gånger mm. så där, så, ja, men Då har man ett problem. Då är de snabbt jävligt många. Mm. Det stod en massa helikoptrar på ett fält där, såg du den? Nej, jag så har inte sett den. Jag såg den när de skickar inte skickade om det. Ja, ja. Men, mm. inte, inte någon ja. Men så, ja, exponentiell ja. tillväxt, det är vad är det är. Ja, det kan man säga. Fast, ja. det, fast ja. det är räntekostnader och ja. missiler. Ja. ja, så exakt. Det, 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 det är väldigt speciellt alltså. Mm. Ja och avstängda konståkaren Camila va fick 56 olika medicinska preparat under två år. Kan man väl säga så här att, ja och, och när man kombinerar de preparaten så blev det någonting annat. Men hon är lik förbannat inte tagen de förbjudna substanserna. Mm. Alltså det är dags att folk börjar vakna lite grann här nu. Mm. Hur det här går Tack. till alltså. Mm. Mm. Det, det är så dumt så det liknar fan ingenting alltså. Ja. Mm. Det är så jävla hjärndött så det liknar faktiskt ingenting. Ja. Ja. Det är väl ett av få områden där faktiskt är för fria marknader. Om så, så, det är ja. ja. Det är upp till dem. Ja visst. Mm. de får i vad fan de och, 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 Ja, det kommer att och bli åt helvete alltså när man eh, blir av med lotterierna, Svenska Spel och hej och liksom. beställde en utredning om partilotterier. Ja. ja. ja men ska undtung, de hålla på? Ontunga håller ju på att ja, ja. Und gilla som fan om det. Är. Ja. Och du, på tal om han ontungandes äh, Anders ja, Lindberg. Ja. Ja. Han, fi han fick den tacksamma rollen faktiskt och, och twittra nu här i, i morse om att äh, Donald Trump säger att det blir blod blodbad om jag inte blir vald. <laughs> Ja så men då så. Bara, ja, ja, du ska ja. se kommentarerna på den titeln. Läxtråden. Ja, ja, ja. Han får inte mycket medhåll. Alla tar ja. om för Men du det handlar om brumbrumbilar bilar. Ja. <laughs> men han missar det och ja. han kan inte ha det kul nu. Ja. Det undrar vi honom. Ja. Ja jag vet inte. <laughs> Nej mm. Och så kommer den dystopisk tar, vi, vi struntar i den här kärringen i, i Kina. Där det, det, det är för billigt och tråkigt ja, och trist, ja, beklaglig typ alltså. Och, mm. och, och när, när det här korruptionsnätverket i Kina havererar där, då står hon liksom och hon, Och, och, så, och så, så gammal kommunist. Ja, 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 ja. ja precis. Ja, det är bedrö bedrövligt här med fan, alltså. Men skit i det i alla fall. Kinas kapitalistiska experiment är över i alla fall. Ja, och, och, ja. och det, ja, behöver, det behöver naturligtvis vara jättedåligt. Det måste vara jättedåligt alltså. Ja, jag tar, vi kan läsa ja, upp. Vad är det, Ja, vad tycker vad hon ja, vill. Ja, nu, nu ska är... Kina förändras, andra. Så ja, här är Eriksson han skriver så här, fascinerande kombination med en mao person som startar flera bolag. Men visst, hon kanske har överlåtit ägandet och kontrollen av honom till den stenhårda råkommunistiska diktaturen. Ja, kanske det. <laughs> jag tror faktiskt hon ägde sina bolag ihop med sina anställda. Det var nog så. Ja, ja, var det så? <laughs> det har ingen roll. <laughs> Men jag säger det är inte tonläget i artikeln i alla fall. Ja, är det och, och... Nej, det påminner ju lite om den vi hade innan det är som jag sa liksom, att den måste ju, ja, den var ju dyster. Ja. missnöjt ja. har och grott länge i USA. Ja. Det är liksom inte samma ådrar där var uppgivet. Det, ja. ja, nu är det ju hårt alltså. Samma sak det här med Tinder och, och, och det här med datingsajter också. Det är jättekonstigt här. Och... Ganska så symptombeskrivande Folk kan alltså inte kommunicera längre. Det går inte att prata med varandra. Det går inte att kommunicera känslor och tankar. Inte minst kanske beroende på att man saknar ord i de här sammanhangen. Det är inte rätt så... Minst det Nej, är det. Inte minst. Nej, inte minst. Precis, inte minst beror på det. Nej. Mm. På det. Nej. <laughs> Nej. Det, faktiskt... det var i alla fall ett understatement. Ja. det var dagens. Ja. <laughs> Mm. Men det måste hända att två datingrobotar möter varandra. De kanske börjar med att nämna Eh, italienska mammor, berömda hårfärger och prata om leenden. Med stigande frustration skulle de snärja in sig i hopplösa skärmningsförsök desperat, och komma över en andres telefonnummer, men förprogrammerade att inte lämna ut sitt eget. Två brunstiga mjukvaror i en dödsdans. Eh, det är kanske inte AI-apokalypsen som vi tänkte men nästan lika det. Alltså. Och, och tro mig när jag säger att det är faktiskt så här att om vi inte blir bättre på att kommunicera våra egna tankar och känslor med vår omvärld så går vi en ganska dyster tillvaro till mötes. Ja. Det här är inget framgångskoncept som vi är inne på nu. Vi i så att säga, de här sammanhangen har en lite annan syn på det här och, och det tror jag är väldigt, väldigt, väldigt viktigt för utvecklingen av det svenska samhället framgent skulle jag säga. Ja, jag har ju sagt med en gång alltså den, den här problemformuleringen vi kallar för de fria, den har tre ben och det tredje är då emotionell självförståelse och det är det mm. viktigaste. Mm. Får folk ordning på det så faller både ge geopolitik och, och monetärmekanik på plats. Det är helt ja. säkert. Helt jävla säkert. Ja. Det går inifrån och ut. Ja, det är bara så. Det börjar med individen. Ja, ja, dagens värld är en konsekvens av det kollektiva inre tillståndet. Det är där ja. Och det förändras av individen på individnivå. Det är ingen som kan göra det åt dig. Nej, nej, det finns Aha. inte. Nej, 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 nej. Det är så. Gunnar Simrid delade, delade något här om, dagen, alltså om historien om S. Jag tyckte det var lite roligt ändå. Kryger och så vidare. Det tycker jag var skojigt att visa varv och det där. Det tycker jag var en lite fin grej faktiskt vill jag minnas. Så de övriga grejerna är ju liksom mer av samma sak bara och sen så är ju Netanyahu på dåligt humör då. då. Ja, ja. han <laughs> var inte helt nöjd med Chuck senast. <laughs> Nej. Nej. Nej, det var han inte faktiskt. Och jag menar när, när, när riksdagsledamöter håller på så här. När, när man är i USA står och uttalar så man, Men det är väl vanlig mm. interference? Mm. Oh. Ja och nya toppens kritik då professor i nationalekonomi vid Stockholms universitet och eh, nu i riksbanken här. Du visar chef det här, ja. Nej men alltså, allvarligt talat är man inte liksom... är, är, är inte de korrumperade? Moraliskt korrumperade måste de ju vara. De kan inte på allvar tro att, att de har lagt för mycket tid på det här och var helt åt helvete. Det är bara beklagat att de inte uppfattar det, uppfattar det tidigare hur det var. Det börjar ju inte fungera på att för att de fortsätter att lalla i samma jävla sörja. Så det. det blir liksom ingen, hur mycket de än försöker, blir ingen diamant av det där. Eller? Mm. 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 Eller är det är lite sådär halvspeciellt alltså. Höjden på det abstrakta tänkandet i, ja, det, det... i rysen, det... <laughs> det har ju utsatts för kritik förut. Viktor är snart till och håller i EU-tal och måste ockupera Bryssel säger han. Är det... <laughs> <laughs> Jävlar vad det liknande. Alltså. Ja. Ja. ja, jag vet inte. Det är ju många grejer som händer här alltså. Det händer grejer hela tiden. Ja, faktiskt. Nu. Mardrömsdag för Intrum faller tvåsiffrigt. Oh, oh. Oh, de, ja, det är för jävla maxad också faktiskt när inkassobolagen går i konkurs. Mm. Och det är ju inte för att det är brist på skulder, det är helt jävla säkert. Nej. Och bankerna mm. vill ha in boksluten fort som fan på fastighetsbolagen. Mm. Ja fastighetsbolagen lån tror du? Det tror jag faktiskt. Det inte alla som har printat allt cash. Nej, nej, det kanske inte är så. Ja, det är ju spännande mm. tider här. Ja, bostadsmarknaden är ju vad den är och har varit länge. Ja men så, ja. faktiskt. Och med ja. den så menar jag inte bara privatbostäder utan även kontor. Och... Ja. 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 Mm. ja, jag vet inte. Ska vi säga att vi... Ja. De tvingas, pensionärerna tvingas rösta på hot, under vapenhot och så vidare. Jag vet ja. inte. Nej, det vet inte jag. Men så skriver de det klart då. För de, det kan inte vara som så då att de går runt och ser till att folk kan rösta faktiskt. Och inte blir hotade av någon annan? Ja, exakt. Ungefär så. Ja. Kan, de kanske faktiskt inte hot, de kanske hotar med sina vapen, men inte den som röstar. Ja. Så skulle det kunna vara. Det vet ju inte jag. Jag har inte varit där. Förhandlingar fördes i januari i Oman om, genom omanska medlare och representanter för Washington och Teheran. Ja. Mm. Som sägs det, ju. det är konstigt. Det var de här hot och och nu som numera är partners med ja. Ryssland och Kina. Och har utvecklat sin vapenarsenal. Ja. <laughs> Den senaste ja. kvarten, typ. <laughs> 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 ja. <laughs> ja, man kan se hur vapensystemen riktigt avlöser varandra i realtid. Ja, alltså liksom, det, det är det. nästan som om de har skjuter i vägen. Det är som ett slags <laughs> norrsken. liksom så där. Och det, Ja, hemmabas Umeå kanske, eller jag inte fan. Ja. <laughs> Ah, ja, det är ja. inte lätt nu alla. Det är det fan. Nu är det Nej. som att de skicka vägen med silo när de väl landar så har den fan utvecklats på vägen. Mm. Ja. Det är fantastiskt det där. Ja, det är det. Och det är fan bara måndag. Eller? Ja, det kan man säga. Mm. Mm. Och med det tycker jag vi tackar för visat intresse under dagen. Och eh, återigen stort tack för vad ni är i det, det här. Absolut. Förändringen vi vill se i vår omvärld alltså. Och eh, tror du den här veckan blir? Ja, det tror jag. Ja, det, tror jag. <laughs> <laughs> ja, det var en höjden av en retorisk fråga. Ja. Mm -hmm. ja. Med det kära männer, så hörs vi senast på onsdag så får ni ha en Fin dag så här mm. i vår solens glans. Ja. Ja. Ja, Trevlig kväll på er.